Hörrni, nu kör vi igång. Tack så hemskt mycket till alla er som är här och till er som håller på att ramla in genom dörren just nu. Varmt välkomna allihopa till den här halvdagen som handlar om urfolksrätten, skogen i Sápmi och klimaträttvisan i Sverige. Välkomna till alla er som finns i rummet. Välkomna till er som finns med digitalt. Jag heter Johanna Westeson. Jag jobbar på Svenska Amnesty som sakkunnig, jurist och sakkunnig i diskriminerings- och klimatfrågor. Och jag vill särskilt hälsa alla sametingsledamöter välkomna. Och egentligen så är det ju tvärtom. Det är ju ni som ger oss plats. Så det är ni som har öppnat den här möjligheten för oss att arrangera det här eventet. Och det är vi så tacksamma för och vi hoppas att ni inte kommer att ångra det. Att vi får ordna den här halvdagen i samband med ert plenum, det är otroligt ovärderligt och jag hoppas att det också kan bli avstamp för en längre och djupare relation mellan Svenska Amnesty och Sametinget. Vi har en späckad eftermiddag framför oss. Amnesty har arbetat med urfolksrättigheter internationellt under en längre tid. Men med samiska frågor har vi bevakat mera systematiskt under de 5-6 sista åren. Och det har delvis att göra med att vi har en engagerad och väldigt kunnig aktivistgrupp inom Svenska Amnesty som heter Amnesty Sápmi. Som ni säkert många av er har hört talas om. Jag vet också att vissa är med digitalt. Tack för ert engagemang. Amnesty Sápmi jobbar inte bara enträget själva utan de håller också koll på oss anställda och ser till att vi inte tappar fokus. Sen har det också blivit tydligare och tydligare att klimatfrågan är en av vår tids stora ödesfrågor. Och kopplingarna mellan urfolksfrågor och urfolksrätten och klimatfrågan kunde ju inte vara tydligare. Så att allt det här har gjort sammantaget att Svenska Amnesty har beslutat att jobba mer prioriterat och mer fokuserat med samiska frågor under åren som kommer med framförallt fokus på rätten till mark. Och därför har vi arrangerat den här halvdagen idag. Det började med en plan om att göra ett panelsamtal på Jokkmokks marknad i februari. När marknaden ställdes in eller blev digital så bestämde vi oss för att skjuta upp. Och tog kontakt med Sametinget och sen har det vuxit då till det här lite större arrangemanget som vi har framför oss idag. Det här är vad vi har framför oss. Först så kommer en kanadensisk expert att prata med oss. Det blir en presentation på engelska. Tolkning är tillgänglig, dels givetvis till de samiska språken men också från engelska till svenska. Så ni som behöver tolkning, se till att ni har utrustning. Därefter så följer ett samtal mellan vår internationella gäst och 2 svenska experter, Ragnhild Nilsson och Malin Brännström. Sen blir det paus, 20 minuter ungefär, när det finns fika tillgängligt för er som är på plats. Och därefter följer ett panelsamtal 1,5 timme när vi fokuserar mer specifikt på skogen. Jag ska också säga att till er som deltar digitalt, ni kanske har listat ut det vid det här laget, men länkarna, det har blivit en omflyttning av länkarna. Så den lulesamiska länken är nu länkar nu till svenska och tvärtom. Så om ni har haft svårt att hitta rätt språk så mixtra lite där så hittar ni rätt. Det finns inte möjligheter att ställa frågor för er som deltar online. Men ni som är här i rummet, ni kommer att ha möjlighet att ställa frågor i slutet av det första passet och sen mer informellt efter avslutningen av det andra passet klockan 17. Och med det så kör vi igång. Och nu ska jag sluta, jag ska lämna scenen. Och nu övergår jag till engelska eftersom vår första gäst, Nicole, är från Kanada och engelsktalande. So, here she is. I'd like to introduce you all to Nicole Collins. She's with us here on the screen. She is a former colleague at Amnesty Canada and also a former legislative assistant to member of Canadian Parliament Romeo Saganash, where she worked on the development of federal legislation to implement the UN Declaration on the Rights of Indigenous Peoples. Currently, she is the policy advisor on Indigenous rights and law, focusing on the implementation of the declaration as it relates to environment and resource development.
So she will tell us here today about she will talk about how the declaration has been incorporated into federal legislation in Canada, practical considerations for implementations at federal level, and also, importantly, how the main industries have responded. So that is forestry, petroleum, and mining. So we're excited to have you here. Thank you for joining us, Anna, and over to you. I think you say tack så mycket, Johanna. It's interesting to hear the similarities between Swedish and English and German, so kind of could catch some of that. I want to thank all of you for taking the time to come and listen to me and to participate in this very important conversation. I'll introduce myself in my language. So we say Kwebojo, Norinquin indigenous cause, te gadino sibi minua oga mishomes ndonjaba, namena do dem. So I want to start by giving a little bit of background information. There's a lot of stuff that's different in Canada. First of all, Canada sits on the traditional territories of more than 50 distinct Indigenous nations, which is very different, I know, than Sweden. And this continent is called by some of these nations Turtle Island because of its shape and because of one story of its creation that comes from the Anishinaabeg people. So when due to the effort and the sacrifice of our small four-legged cousins, mud was brought up from the depths of the waters, spread across the back of a great snapping turtle, and life was able to survive. I give you this story because it's important for understanding and protecting Indigenous rights, because these territories, lands, waters, and ice are Indigenous territories that have been stewarded and cared for since time immemorial. The Indigenous nations here speak of the sacred responsibility we all have to nurture good reciprocal relationships with the entities that we share those territories with and with the territories themselves. Indigenous rights, of course, are inherent to territory, and as affirmed by the UN Declaration, all Indigenous rights derive from their lands, territories, and resources, and other sources. Canada is a settler colonial state, which means that European nations intentionally tried to replace the people inhabiting these territories with an invasive society. This process was carefully done through European laws and policies that denied Indigenous peoples their humanity and justified racist and oppressive systems to steal Indigenous land, resources, wealth, and their lives. In Canada, society has gone through a change in perspective brought on partially by the influence of nearly 80 years of human rights advocacy and a constitutional change that happened 40 years ago that enshrined human rights into law. In Canada, we see the protection of the rights and freedoms of all people as necessary for a democratic society, as many other countries also share that opinion. And Section 35 of our Constitution protects and focuses on the collective Indigenous rights and protects the special relationship between the state and Indigenous peoples due to the treaties and agreements that were made over hundreds of years. Canada, of course, is bound by its constitutional system, but legal norms direct it to also use human rights and international law to interpret that system, which helps ensure that Canadian institutions are fair. A human rights lens is broader than state courts, partisan politics, and even domestic statutes. And luckily, due to the dedicated work of Indigenous knowledge keepers and leaders, the world has an articulation of what human rights standards mean when applied to the specific circumstances of Indigenous peoples. I mentioned our treaties, which are very important to us. Canadian law has said that the legitimacy of the state depends on upholding the honor of the Crown in all dealings with Indigenous peoples. And the treaties serve to reconcile the inherent sovereignty of Indigenous peoples with the assumed sovereignty of the Crown, which is our term for the state.
In a democratic society, it is well recognized that the principles of democracy, rule of law, and respect for human rights are profoundly interrelated. In Canada, respect for treaties and upholding the honor of the Crown are explicitly tied to the legal sovereignty of the state, and it is now generally accepted that a human rights approach is required to protect democratic society. Previous Canadian governments recognized the critical importance of an international instrument on the rights of Indigenous peoples. And for decades, they dedicated resources to international advocacy and empowerment of Indigenous peoples to see the completion of the declaration. In 1997, the Canadian government described its commitment to achieve a declaration that applies universally, that promotes and protects Indigenous rights, that works against discrimination, and that provides clear guidance for developing effective and harmonious relationships between Indigenous peoples and the states in which they live. In Canada, relationships are very important. Indigenous peoples have been very clear with the federal government that it's all about the relationships we have. Once the UN Declaration was adopted by the General Assembly in 2007, the work began within Canada to create federal legislation. For a decade, we did not have a government that was friendly to Indigenous rights. So we realized that legislation would contribute to ensuring that progress made will not be easily reversed by any future government, and legislation would provide clarity for interpretation by both courts and governments, which would create stability and security. Between 2007 and 2015, the Truth and Reconciliation Commission of Canada facilitated a truth-telling process to engender reconciliation among former students of the Indian and residential schools, their families, their communities, and all Canadians. I know Sweden is beginning its own truth and reconciliation process, which will be similarly critical to healing justice and democratic social ideals in your country. In the final report of the TRC, the commissioners wrote that the UN Declaration on the Rights of Indigenous Peoples is the framework for reconciliation. There cannot be reconciliation in the absence of justice. So, as Johanna mentioned, for years I worked as a legislative assistant for MP Romeo Saganash. Not only is Mr. Saganash Indigenous and was taken by the state and sent to residential school for 10 years, he was also one of the negotiators at the United Nations for decades, drafting the UN Declaration. He is famous for saying that his legislation to implement the declaration in Canada was a hand extended to the state to continue reconciliation and justice between Indigenous peoples and colonial society. For 8 years, we built a strong multi-sector coalition in support of federal legislation because we knew that respect for human rights benefits everyone, and widespread support was critical to achieving the federal statute in June of last year, 2021. The UN Declaration Act is a very simple piece of legislation, intentionally so. First, it sets out the context of the legislation, which includes acknowledgement of inherent rights, the importance of respecting treaties and agreements, and the need to take the diversity of Indigenous peoples into account in implementing the legislation. As I said, we are more than 50 nations. The Act affirms the UN Declaration as a universal international human rights instrument with application in Canadian law and requires the federal government to take all measures necessary to ensure that the laws of Canada are consistent with the UN Declaration in consultation and cooperation with Indigenous peoples. The minister must develop and implement an action plan to achieve the objectives of the UN Declaration in consultation and cooperation with Indigenous peoples and with other federal ministers, as this is seen as a whole of government approach. Finally, for accountability, transparency, and effectiveness, the Justice Minister must provide an annual report to Parliament on measures taken each fiscal year to implement the declaration. So this year, this is the first year that this act is law. And so the government is still in the process of speaking with Indigenous
representative institutions and other Indigenous peoples in order to determine the path forward of how to create the action plan, what the priorities are, and what it's going to look like. At the same time, the government has just is in the process of compiling the annual report, which will be tabled in Parliament in June, but more likely in September when Parliament resumes sitting. And all government departments have been submitting input into that annual report, which I just finished. None of the obligations in the Act give the UN Declaration or its provisions direct legal effect in Canada. We did not wake up on the 22nd of June, 2021 with a whole bunch of new laws. It didn't make immediate direct changes to existing processes, laws, or policies. But what the Act does do, it preserves a wide range of flexibility for collaboratively determining future measures that could be taken in order to implement the rights and principles of the Declaration. This could include new programs, policies, or laws, or the amendment of existing approaches. And that is a whole other 2-hour conversation we could have one day. So I give you all this background information in order to frame the history of the work that's been done here and to give you a sense of why and how the UN Declaration on the Rights of Indigenous Peoples is a critical tool for states to use in ensuring that democratic principles are upheld in the constant evolving articulation of society. The objective of creating the UN Declaration, as you all know, I'm sure, was not to attain a solely aspirational instrument. The text consistently uses the term shall, not should, in outlining state obligations. The Declaration requires legislative and other measures to achieve its ends, that's Article 38, as well as effective remedies for all infringements of individual and collective rights. It also requires states to promote respect for and full application of the provisions of this Declaration and follow up on its effectiveness. The fact is, member states of the United Nations are obliged to uphold the human rights standards of international instruments like the Declaration, and membership confers on states an international expectation that if they want to influence global diplomacy, international affairs, if they want to be taken credibly as examples of Western democracy or be seen as world leaders, states must uphold the highest standards of human rights at home and abroad. It has been pointed out to me that by Indigenous knowledge keepers, that Europe has also experienced internalized colonization and a suppression of Indigenous peoples, which I'm sure in Sweden and Sápmi you know well. And the elders have been clear that until Europe can understand its own colonial history, it will never be able to truly uphold human rights domestically or internationally. I know that in Sweden, these concepts may have different terminology and that your history is different than ours, but we do share many important similarities. And I'd like to address one of these now and show how implementation of the Declaration on the Rights of Indigenous Peoples has been and will be crucial to resolving some of the challenges both of our societies face. So, like Sweden, Canada is a country with a vast wealth of natural resources, which contributes significantly to our national economy. Resource industries play a critical role in delivering jobs and growth, prosperity for Canadians. Prosperity is a very popular government word right now. The natural resource sector accounts for about 15% of our GDP and employs about 2 million people. Which is about 10%. It's actually over 10% of our workforce. Natural resource companies invest about 30% of our non-resident capital investment, and governments derive about 22 billion Canadian dollars annually from the sector. And I think that's about 19 or 20 billion US dollars. Half of Canada's exports are from the natural resource industries, accounting for about $225 billion annually. There are 3 primary sectors in Canada: oil, minerals and mining, and forestry. And about 900 communities in Canada are economically reliant on at least one of these sectors.
some of these statistics and details might be similar to what's going on in Sweden. It's important to understand that recognizing the rights of Indigenous peoples in no way endangers the economy of our country, even though we are heavily dependent on natural resources, and there is a spin from some conservative elements of society that Indigenous rights hamper business. And I'll give you an example of where we can see proof of this from Canada's largest province, Quebec. So because you're Swedish and maybe you don't know as much about Canada as I do, I'll let you know that more than half of the province of Quebec is covered in forests, and that's a size nearly twice that of Sweden. 20%, we are a very big country, 20% of Canada's total forested area is found in Quebec, which equates to about 2% of the world's forests. 92% of forests in the province are owned by the government, and the remaining 8% is divided between 130,000 small and large woodlot owners. Back in 1975, Canada, Quebec, and 2 Indigenous nations signed the James Bay and Northern Quebec Agreement, which was the first comprehensive land claim agreement that included self-government components and laid the foundations for a new relationship based on respect for rights. The territory covered is bigger than the entire country of France, and the agreement defines the land regime as well as the application of Indigenous rights in many areas, such as resource management, economic development, policing, administration of justice, health, social services, and environmental protection. In the negotiations, the same uncertainties and questions regarding Indigenous rights, particularly free, prior, and informed consent that we hear today arose in that context. Today, we are mainly talking about pipelines and climate change, but back then, forests were the main issue. There were concerns at that time about the impact the agreement would have on the forestry industry. But today, and we are, if I can do the quick math, I think we're almost 50 years into this agreement. The adapted forestry regime provides greater consideration for the traditional Indigenous way of life and for sustainable development. And this is primarily accomplished by setting strict parameters on when, where, and how much forest harvesting may occur. And this is guided by a comprehensive consultation process with Indigenous land users and forest management planners. The rights of Indigenous peoples on this specific territory have been recognized and respected, and all those involved have found that it is vital to clarify things and to establish very clear rules. That way, all industries, financial lenders, regulators, and citizens know what rights are impacted, how to protect and respect them, and how to work together collaboratively for mutual reciprocal benefit. Indigenous communities and businesses are equally impacted in the forestry sector in Canada, probably also in Sweden, and so benefit from legal, regulatory, and economic stability. I would like to emphasize, so we have this fallacy that is developed in Canada, and I want to counter that by saying that respect for Indigenous rights does not equal vetoes over development or economic activity. Many Indigenous companies are leaders in the 3 primary natural resource sectors, and communities want to see social and economic improvement after centuries of impoverishment by the colonial state. It just has to be done in a way that responds to Indigenous priorities, knowledge, interests, and of course, respects rights. Today, 31% of Canada's total forest industry employment is concentrated in Quebec. That's about 60,000 jobs. 28% of Canada's total GDP generated by the forestry sector comes from Quebec, and the sector exports nearly $12 billion of forest products each year, and the industry continues to grow, except for the impact from the pandemic, of course. There are 4 other provinces and 2 territories that have similar importance in their forestry and natural resource sectors as primary industries. Every province and territory has natural resources industries as primary, but there are 4 that are
extraordinarily important. And they realized that respect for Indigenous rights is equally important to the management of these sectors and their economies. The push for this shift has honestly come faster from the business sector than from legislation. And in fact, industry has been calling on the federal government to provide legislative clarity for some time. Back in 2018, I believe it was, in its report to Parliament, the Canadian Association of Petroleum Producers wrote, "Strong, self-determining Indigenous communities will benefit all Canadians by making Canada more prosperous and more competitive in a global marketplace. The UN Declaration affirms that Indigenous peoples have the right to improve their economic and social conditions. We believe Indigenous communities should share in the prosperity from resource development. As an industry, we seek the participation of Indigenous communities in a sustainable manner that supports our mutual objectives. CAP member companies contribute in various ways, including community investment, employment, and business opportunities, and we believe this has been a successful approach to engaging Indigenous communities in the Canadian economy. We regard this as part of our role in contributing to the accommodation for land use that impact Indigenous peoples. We recognize that other accommodation measures between government and Indigenous peoples may also be necessary. While we acknowledge that the resource extraction industries, including ours, have an important role in contributing to the economic and social sustainability of Indigenous peoples in Canada, government has the primary responsibility. It is important for government to fulfill its duty in reconciliation and not pass this responsibility or cost onto the industry. That alludes back to the treaties that I mentioned earlier and that honor of the crown that Canada has to uphold. The business sector as a whole has been ahead of the colonial governments in Canada when it comes to respecting Indigenous rights. For years, the lack of clarity, the lack of legal clarity defining what respect for rights means in Canada has created uncertainty in the resource sector, actually in all of North America. Corporate lawyers have said that their clients and their legal teams have needed an in-depth understanding of Aboriginal law. That's the body of Canadian law that includes the treaties, and it sets out obligations that the state has towards Indigenous peoples. We call it Aboriginal law. So lawyers need an in-depth understanding of this law. Business lawyers, corporate lawyers need an in-depth understanding of Aboriginal law in order to advise on resource projects and other business activities. Timelines have to be extended in order to accommodate legal uncertainties, and financing and proposed projects have been canceled due to the length of time the courts have taken to rule on the legality of business proposals, usually related to the duty to consult and accommodate, which is a Crown duty. It is recognized today that the current process to develop an action plan for implementing the UN Declaration, which is collaborative with Indigenous peoples, but also includes input from industry stakeholders, will create certainty for investors and corporate stakeholders, leading to stronger market demand and higher risk tolerance. When we were holding committee meetings in 2018 and 2019 for this legislation, we had a total of 71 witnesses. Actually, I think it was 86 witnesses, including the Senate committee. And everyone supported implementation of the UN Declaration. There were some questions, of course, particularly around the meaning of free, prior, and informed consent. And some people had suggestions for how to amend legislation. But everyone was in support of 86 witnesses. That's quite a lot in Canada. And in particular, support came from the previously mentioned Canadian Association of Petroleum Producers, the Forest Stewardship Council, First Nations Major Projects Coalition, the United Steel, Paper, Forestry, Rubber Manufacturing, Energy, Allied Industrial and Serviced Workers International. The Canadian Chamber of Commerce supported legislation, the Prospectors and Developers Association of Canada, and the National Indigenous Economic Development Board. Finally, I just want to finish here with testimony from the Forest Stewardship Council,
which I think you may be familiar with in Sweden also. It explained the work that they've been doing in their industry by saying the UN Declaration on the Rights of Indigenous Peoples has been a guidepost for our work on establishing new standards for forest certification in Canada and around the world. As an international organization, FSC developed the first guideline for implementing free, prior, and informed consent in the context of forest certification in 2012. Our principle states that the organization shall identify and uphold Indigenous peoples' legal and customary rights of ownership, use, and management of lands, territories, and resources affected by management activities. For decades, FSC has earned a reputation as the most rigorous, credible forest certification system that respects Indigenous rights. And as a result, there are significant advantages to choosing FSC certified products. Many major companies around the world have policies that state a preference for their products, and many green building standards provide incentives also for using them. Increasingly, international customers are requesting FSC certified products, and many governments around the world now require them. So producers that are FSC certified gain access to these markets. So they're quite an important player in this sector in Canada and possibly also in Sweden, I hope. I mentioned reciprocal relationships earlier and tried to emphasize how important that is to us. Elders have taught me that the reason for our treaties and agreements was to ensure mutually respectful and beneficial relationships in order to share territory. Indigenous peoples originally welcomed newcomers to the continent, shared resources, and showed Europeans how to live well in unfamiliar geographies. Unfortunately, the original peace and friendship treaties were ignored, and the settler colonial process became state policy. We are now in the difficult process of returning to that original intention to maintain good relationships, one that does not have immediate solutions except through the framework of human rights. Ensuring that Indigenous rights are respected by colonial governments and society, including the business sector, is the only reliable path forward towards reconciliation, justice, and freedom for all people. Much. Thank you so much, Anna Nicole. That was really a fascinating presentation. And hello, everybody. I'll introduce myself. My name is Brittis Edman. I'm head of policy at Amnesty in Sweden. And I will moderate a conversation now between Anna Nicole and two guests that I will invite to the stage right now. You can come along. So we want to have a conversation taking what Anna Nicole has been talking about as a point of departure and seeking to move it closer to home. We will stay a bit general on the issues of human rights, Indigenous rights, and in the second session today, we will discuss more specifically forestry issues and the forests. So let me introduce the rest of the panel. Anna Nicole will stay with us. And then we have Ragnhild Nilsson, political scientist and researcher at Mid-Sweden University. And we have Malin Brännström, lawyer and director at Silvermuseet, the Cultural History Museum in Arjeplog. Like Johanna was saying, we will open for a few questions a little bit later at the end of this first session, not many, and we will take questions from those of you who are here, not those of you who join us online for technical and other reasons. Sorry about that. But I will start to turn to you two, Malin and Ragnhild, asking about reflections on what you have just heard. I know both of you are well versed with developments in Canada.
So what Nicole was talking about doesn't necessarily surprise you, but I still would like to ask, if I turn to you, Ragnhild, first, how would you say that developments in Canada resonate with where the discussion is in Sweden today in the political sphere in terms of indigenous rights and extractive industry? Well, I think firstly that indigenous rights really challenge the entire system, the national system, when it comes to politics and legislations. It cuts right through it. And that's why it's so hard for states to actually know how to grapple around it. Because it isn't enough just to try to fix the legislation we have and try to add things so it will be comparative with the UNDRIP. You really need to do fundamental changes. And of course, there are pressure from the Sámi Parliament and for the Sámi society to the states to make changes according to UNDRIP, and there is a reluctance within the state to actually handle these questions. So I think that one of the things that we can learn from Canada is that we need to formulate what actually self-determination means. What does it mean in practice? What kind of changes do we want to see within legislation and within politics on a very, practical level? Thank you. And Malin, a comment about the role of indigenous rights as a driver in terms of natural resource development in Swedish Sápmi. Well, first of all, it's been a choice for a long time from the Sámi society to be a part of the indigenous people's development. So that's a fact. And for sure, we have developments on an international level, and Sweden is actually taking a part of that discussion, going abroad, talking about the UN declaration and formulating itself there. But there's still a big gap between the international level and the developments there, the self-determination, free, prior and informed consent. But what is really needed, I think, and if indigenous right can be really a part of a driver to act, to make a change here, we really need to connect those terms that we're using, self-determination, for example, and make it for real on the national level, and maybe take it down to the region level and also the local level. And one part that I think is really important right now is to formulate from the Sámi society what is needed. What is this? Because sometimes I listen to especially politicians from Sametinget, and you talk about free, prior and informed consent as if there is a meaning to it that you can take from others. But what is needed right now to do is to make there is a meaning in it. What do you mean? What is that for you? And you cannot go to the international level to really answer that question. That is the important part right now. So that I would see would be the driver to really formulate clearer what would it be in the Swedish society from a Sámi perspective. Thank you, Malin. I'd like to focus a little bit about something that you talked about, Nicole, the shared historical view. Canada is an express settler and colonial society, and there's a national strive to come to terms with that. Sweden, by contrast, and you mentioned that about the European countries, we do not have a national identity or a common historical perception of being a colonial society. And in the conversation or the process that led to UNDRIP being incorporated in Canada was not antagonistic, you said. And I wondered, how important was that? You talk a lot about relation building as part of this process. How important was that non-antagonistic approach, seeking common solutions?
and basing that in a relatively shared historical view of the colonial history? I won't lie, there was antagonism. But from the perspective of a legislator who wanted to pass legislation, we knew we had to do this as a coalition. As I said, the intention is to live together. The Europeans in Canada are not going back. they're here to stay. And so you can't dismiss a whole sector of society, a whole segment of society, even if sometimes Indigenous leaders maybe want to, or individuals want to. The fact is, Indigenous rights impact all facets of society. It's not a niche area of life that only applies to Indigenous peoples. You can talk about Indigenous rights when it comes to border issues, building airports, deciding where to put a new art gallery. Anything can include a consideration of Indigenous knowledge and Indigenous rights. So when we began working on the legislation, we developed this coalition that I mentioned. Of course, there were members of the main, what we call the National Indigenous Representative Organizations. There's 3 of them, but also treaty organizations and smaller regional organizations. But in fact, our coalition was and still is led by the churches. We knew we needed business to tell the government that they were comfortable with the legislation, because business is obviously important consideration for governments. We knew that we had to prevent any resistance on the part of legislatures by proactively ensuring that they were hearing from their constituents and stakeholders, telling them to pass this legislation, and that needed to come from business as well. But in 2019, the bill got to our Senate, and there were 4 appointed, not elected, appointed conservative senators who prorogued the democratic process by blocking the bill. And the churches in our coalition put out a message to their congregations, who then flooded the Senate with emails and phone calls. And I'm not exaggerating, the phone system broke. They could not handle the volume of calls they were getting. And it's really hard for senators to ignore little old church ladies who were calling them and saying, get it together, pass this bill, stop blocking it. So this is just one of the many examples. We knew that we weren't going to get anywhere unless we could get Canadian society as a whole behind the bill. And that is part of that reconciliatory process that Canada is trying to work through right now. Mm. Right. Ragnhild and Malin, how do you reflect on that? What, in your view, where's the situation in Sweden when it comes to the relationship building, the coalition building, and the sort of a joint effort? Within the society as a whole, the Swedish society, I would say that the Sápmi issues are very small. Not many people have been interested, but there's a change. We can really notice that the Sápmi questions are now in media, discussed by others, and we also have a lot of organization coming in wanting to help. And I think that type of coalition will be important to really make a change, to change this to become a more important. And that is also a process within the climate change discussion, that you need to really change a lot of people's opinions and make a change in that respect. And the coalition will be important. And we have researchers, colleagues of ours, following those processes that are as important as other things going on right now. It will be really interesting to follow what will happen the next few years within this field, because things are really changing now, I can tell. When I started to work 20 years ago with these issues, not many were interested at all. So I went to meetings
with the same people, but now we have real discussions about them. So I think there's a change coming, or is ongoing within this. But I would like to say, Anja and Nicole, you mentioned during when you presented in the beginning, this honor of the crown. And this is really to look back at the, something that we don't have anything of in Sweden. Can you just please mention a little bit about it? Because I think it's important to hear more about it. Yeah, I realize it's very Canada specific. It's tricky, but it derives from the British legal system, in that the state needs to act honorably in what it does in order to be seen as legitimate. Maybe, you know, and from a poli-sci, political science background, this is very obvious, right? We cannot accept a legitimate state if we feel that it is acting against its citizens or acting against the best interests of the state as a whole. And part of that in Canada includes this concept that the Crown must act honorably in all its dealings with Indigenous peoples. It cannot be, and this is very close to free, prior, and informed consent in many ways. You know, there cannot be manipulation of information. There cannot be information withheld. There can't be coercion and this sort of thing, which of course did happen for centuries. I'm not going to pretend it didn't, but we're at a point now in our understanding of law and jurisprudence that it is very clear, and our Supreme Court has said repeatedly that Canada has to maintain this honor, because the only reason why the Canadian state exists is because of the treaties we have. And if it were not for those treaties, there would be no agreement for Canada to have established itself as a society on Indigenous territory. So I know it's different than the situation in Sweden, but I think that core concept that comes from political science, I think it's Rousseau even, you know, that the state has to be legitimate in order for citizens to accept it is really important. Yeah, and I think that that's really interesting. I think that's one of the keys as well, because if we, you know, having the perspective of colonialism, of course we will have in Sweden the truth and reconciliation process going on. So the historical legislations and policies towards the Sápmi will be looked into. But the question is, will they deal with the results? Are they really keen to make policy changes today to make up for this? And the political debate in Sweden today from the national parties shows that they are not. Will this truth and reconciliation process change that? Because I think we have a discussion today in Swedish politics that if Indigenous and Sámi rights, they are discriminating towards other local people living. And we must start to discuss on local level, what do we all gain on recognizing Indigenous rights and Sámi rights? Because I think on a local level, sometimes we want the same thing. We want to preserve the landscape. We want to have a climate where we can live as we do today. We want to have forests left. We want to have mountains where we can fish and where we can live. So I think we also need to discuss what does Sámi rights lead to on a local level. Did you want to comment, Malin? Yes, I totally agree that we've had this discussion on a high level all the time, that we're discussing self-determination, but we need to come down to the local level and the regional level to really discuss what it is about. And I think in many areas there is as Ragnhild says, the same questions are important. The relation between the human and landscape is important for local people, but how can we really do this as a win-win? And when you have these discussions and you take them down to local level, they're not as dangerous as they are when you talk on them like free, prior, and informed consent, like a veto for everybody to say no. That is not what we want right now. We want to have discussions, what would this lead to on a local level?
I was thinking we talk a lot about the green transition, and you mentioned that the green transition may be an opportunity I mean, the climate crisis is of course a crisis, but the increasing need for or increasing understanding that we need to address the climate crisis it may also be an opportunity. And I was wondering, Anna, Nicole, in terms of the declaration, how do you see the incorporation of that as a tool in terms of the green transition? Perhaps moving it to a local level, practically speaking, how can it be a tool? Well, we have some specific concerns that, again, Sweden probably shares regarding species at risk, ecosystems, clean water, melting permafrost, changing tundra, erosion of coastlines. We have species that are disappearing, like salmon and moose and medicinal plants. We have decimated caribou populations. I understand that in Sápmi, caribou is an equally important cousin that you live with. At the Environment Canada, the department, federal department, in developing regulations now and setting targets, say, for species preservation, hunting quotas, all sorts of permitting operations, there is a component now that includes Indigenous knowledge. It's a very high priority in the department. It recognizes as a whole that if you include Indigenous knowledge, and this is in the mandate of the department itself, if you include Indigenous knowledge and science, the people who know best how to live with our plant, animal, other cousins, water, it means that we have a better chance of not only reversing the damage that has been done, but also ensuring a sustainable future. And my apologies, my puppy has joined, so you may hear from him occasionally here. So another tactic we took when we were developing the legislation before it passed was to insert mention, and again, I know this is a little bit higher up, but it has impacts when you get down to sort of the local level and in terms of regulations and permits and day-to-day operations. We put the UN Declaration into as many statutes as possible at the federal level. So there's about a dozen laws now, and I think I should have checked before talking today, because I think there's more. They reference the UN Declaration, and it includes a mention of respect for Indigenous rights. So I did dig out from. We just had a piece of legislation passed, which is called the Net Zero Carbon Act. And in it, it says, whereas the Government of Canada is committed to advancing the recognition of rights approach reflected in Section 35 of the Constitution and in the UN Declaration on the Rights of Indigenous Peoples, and to strengthening its collaboration with the Indigenous peoples of Canada with respect to measures for mitigating climate change, including by taking Indigenous knowledge into account when carrying out the purposes of this Act. When setting a greenhouse gas emission target now, the Minister of the Environment must take into account Indigenous knowledge and the UN Declaration as part of the process of developing targets. So there's sort of two things there going on in the department on a very tangible local level, but also at the larger level. And by including Indigenous knowledges in decision making, which is a key priority of the department, it changes not only how decisions are made, but also the science that informs the decision. I find it so interesting, and it's such a sharp contrast. The expressed
talking about indigenous knowledge in such an express way in the Swedish climate law, it's absent, and it's very peripheral in the current debate, which about the climate crisis is, at least at times, quite vivid. What do you say to that, Ragnhild? Sometimes I say that when we have 3 stories about land, and one is a story that the state tells. The second story is a story that the Sámi community tells when they talk with the state. And the third story is a story that we live, the Sámi live when they live on land. And that third story, when you live with the land and on the land, is never told. And I think that it's a huge, it's a loss that we don't talk about that story, tell that story to the world. And also connected to the work on the green transition and about the climate changes, because of course the Sámi Parliament has a policy that's called Elinbirras. That's a part of that, but it's also on a real meta level. You have to take it down on where you live and talk about the norms and values that's actually, that makes also the climate question about life and death. What is being lost if we don't preserve this and our ways of thinking and living with the land? So it isn't enough to have these, wordings in the legislation. That is important, but we can't stop there. We have to show what it means for us if we don't do it, and how. I think that could really be one way to tackle it. Can I fill in there? Yeah. I agree on that. I think that when you have these 3 stories, it's been easy for Sámi to use arguments and be in story 2, and that Sámi are experts being always in response to the Swedish system, the Swedish legislation. So how can forestry adjust instead of talking what's our story of the landscape? And we have a research project right now where we try to shift the perspective, not only talking as a response to the Swedish system, more focusing on Sámi perspectives, Sámi norms, to really make them more obvious, because they can be used. They are really important in what's happening now, but they need to be visualized. But that is also if that's what the Sámi society wants to do, and if Sametinget also want to focus on it. So a new perspective, not only a response to the Swedish system, but a change in the head. And Elinbirras is a very good start, I would say. That was kind of a new shift. And I use it all the time, but you need to take it down. You need to be more concrete. What does Elinbirras mean on a local level for you? That's your responsibility to really talk more about what is Elinbirras. How can we use it, and how can it be a part in the discussion with Swedish society? I guess can I add something? Sorry. I also want to mention that we've had things stolen from us, and that includes knowledge. And this may resonate also. And I know I've spoken with Sámi about reindeer herding and the protection of knowledge and how to do that in the correct way. We've had those same thefts happen to us. So part of this discussion is also very critical to use the declaration and the articles that talk about protection of knowledge, science, and copyright, actually, because I won't lie, if Environment Canada goes into a community and says, tell us about the caribou, the first response from elders is to stop talking. They will not engage because they know what happens and has happened in the past, right? And so that reconciliation process, and I really truly
hope that it begins for you in Sweden. Oops. If you can't rebuild those relationships in a good way, there isn't that trust. And so you cannot expect Indigenous peoples who have had so much stolen from them to then continue sharing knowledge and experience that goes back for thousands of years with a state that has not acted honorably in the past. So I do want, like, it's not perfect here, right? But I think the fact that the Department of the Environment is outlining a framework for what Indigenous knowledge means and how to correctly use it, and how to take into consideration things like ownership and retention, when things can be shared and when they cannot be shared, and how to get permissions about that. That's a huge aspect that I want to flag, because we've already had so much stolen from us. Mm. Yeah, that's really important. Can I just take a comment? I agree, but I want to make just one thing that I'm thinking of, like the landscape perspective. In the forestry, they talk about real estate and ownership, but also talking about green infrastructure and all other landscape views. And I think that the Sápmi perspective would be really useful to use when you discuss forestry on a landscape level. What is important? And there's so much knowledge about how the landscape works, how it relates to, how places relates to each other. And that's the type of knowledge that I think that a lot of reindeer herders could easily share. They're not that type of, hidden knowledge, but nobody's asking about it, and the reindeer herders are not using it because they don't think it's important. But if you start to talk it, and also other land uses, I wouldn't say only reindeer herders, the landscape use is something that is important for all Sápmi in another way than others. Even if you, so that would be so important to sit down and discuss what is landscape and landscape use. And now I see that she's. And just to say that I think we are trapped, in the words we use, because when we talk about green infrastructure, who the hell knows what that is? And we try to put in, the way we use a landscape, even if we fish and walk or practice reindeer herding, it doesn't matter. How do we know that we are doing some green infrastructure here? We don't, so we need to use our own wordings. We can't use, I think that also the work with renbruksplaner, I think also that is a kind of trap. When you try to use the language of the surrounding system, and it doesn't show what's really important. Mm. And I think also if the insertion of indigenous knowledge is only a side thought, in a very reactive fashion, in what's already decided by the state, then what is required, those preconditions are just not there. Malin, when we had a conversation before this talk, you said that many Sámi people are talking about black transition and green colonialism rather than green transition. Could you elaborate? Well, there are so many experiences from the industrialization 100 years ago, and the fast improvements, the changes that occurred, and a lot of the things taking place right now have the same, it's kind of recalling history that this is now happening again, and it's the natural resources that will solve our society's problem. It's really fast, and nobody's really asking, will the landscape and the resources really, can we take this? So I think there's a fear that this will be too fast, and we will have, maybe in 50 years we will know, could this work? And it's all, I would say that discussion has a very, the social and the ecological question are still not really there. Of course they are there, it's the green transition, but it's more on the,
with a base in the economic system anyway. And I think that is something that we need to discuss a lot. What is driving this and what are the perspectives? And the Sámi perspective can really contribute to the discussion about the green transition, I think. And we need to talk about fairness also within the country. Not only between the Western societies towards... that's something we also have to discuss, not just a green transition, but a just green transition. And I also want to comment on something you said, Anna Nicole, because this does not mean that we have social and economic... We still need improvements. And it could be easily done, not easily maybe, but it can be done with social developments, economic developments. But we need more of a basic discussion what is needed in the green transition to be there. In terms of human rights and international standards, I wanted to ask, the Supreme Court decision on Girjas referred to the UN Declaration and other indigenous rights standards explicitly. And I think there were many of us who thought this was a game changer. This is something that opens new possibilities. And Malin, do you think that it's possible that the ruling can be used beyond the courtroom and put into practice in policy development? And well, it was a surprise for me as well that the Supreme Court wrote so clearly about indigenous rights in a way that I've never seen before, and I did not. I'd never thought that they would do this. And what is interesting is that they're using the Swedish constitution to go to international law. And that makes it more obvious that this is really a part of our legal system now. And a lot of lawyers are right now trying to really fully understand what this will lead to and what it means. Still, they're writing that what is missing right now is to really fulfill that international law. We need more knowledge about Sámi customary law. We need to know the Sámi rules. And you call it Aboriginal law. So I think one of the important things that is to come when you read this judgment is that we need more job to really clear Aboriginal law. And I also think that the Girjas case will lead to changes, but well, we have a lot of political work trying to figure it out. We have court processes coming up, so we will really tell. Maybe in 10 years we will know. It's very early to say, but it's been an eye-opener for many that the Swedish Supreme Court is very clear, and I think it's a statement from the lawyers to the politicians. This is a fact, you need to handle it. You cannot stop this. We are already there. We cannot discuss should we ratify ILO 169. That is not the question anymore. Yeah. This is international law. We need to handle it. And then we go from there. So I think it'll be important, but where it ends, I do not know. I wanted to turn to you, Anna Nicole, because litigation in courts, you've had that too in Canada. And what we see, of course, is that they tend to pit two adversaries against one another, and the consequences of that is often polarization. That's sort of the outset. And do you still see that in Canada? And do you think the developments with the incorporation of UNDRIP, will that have what sort of impact do you see that might have? This is a very small question you're asking of me. So I mentioned just briefly earlier that we have laws that are extremely prejudiced. We have something still that's called the Indian Act that says what Indigenous peoples can and cannot do. We have very difficult, tricky legal work to untangle this now in order to make sure that Canadian law
does align with the UN Declaration, but that is part of the act that we have now. It has to be done, and it's going to take time because it's not easy. Part of the problem we had too, in terms of thinking environmentally and in terms of rights, is that our laws used to say that Indigenous peoples needed to prove title, which is insane because, of course, we have title. We were here first. And we had to prove rights. And those rights were limited to the right to continue hunting and fishing. It was very limited. And of course, it was always according to the whim of the state, what they thought was enough fish or too much fish, or what they thought was a species at risk or not. We have seen jurisprudence in Canada shifting for the last 30 to 40 years. And I could be wrong, but I think with no exception has the Supreme Court ever ruled in favor of Canada in the last 30 years. Because like you were saying, Malin, like it's the lawyers and the judges who are pushing the politicians to realize that what they've been doing is wrong. And one big part of this is that up until the 1960s, Indigenous peoples in Canada could not seek legal representation. If they did, the lawyer would lose their bar status. And they also could not obtain university degrees until the 1960s. So we've seen a real shift because now there's this inclusion, again, of Indigenous knowledge in the courts. Like you were saying also, understanding of Indigenous law and customary law and what that means in the interpretation of rights. So we're starting to get a broader understanding of that rights include social, cultural, and political components, as well as economic and civil, and according to the international conventions. Canada also has not ratified ILO 169. So there is work to do, but we now have more of that nuanced understanding of what Indigenous rights are, what the relationship means, and how to interpret these things when it gets to the courts. Our legislation affirms the application of the UN Declaration in Canadian law. So I think we're going to see both more frequent and broader application of rights as we move forward. For example, the Department of Justice has now shifted their interpretation of what used to be called the duty to consult to recognize that the right to free, prior, and informed consent is much more broad than the duty to consult ever was, and it's more inclusive of who they need to speak with and who they need to obtain that consent from, and what that process might look like. So that's really shifted because of the legislation. And I want to actually say one more quick thing here. It's fine for the courts and in Canada for the Supreme Court to articulate what Canada's obligations are and to interpret law and include rights in that ruling. But we have had a federal government that would just ignore court decisions. We had the Canadian Human Rights Tribunal order the federal government 12 times to stop discriminating against Indigenous children, and it took intervention by the UN, a huge struggle and court cases that went on for 14 years before the federal government finally accepted the ruling and is now paying out money that is owed to Indigenous children and their families for the discrimination they faced for generations. So I guess what I'm trying to say here is that the courts are all very well and good, but if your federal government is not going to respect the rule of law and respect what it's being told, and it's going to continue to interpret court rulings in a very conservative way, small c conservative way, then that's where this push from society comes from. And as articulated far better than I did, like, it has to come from the Indigenous people, because the Indigenous people know what their rights mean. They know how they can
be interpreted and how it can be best used in their territories. And indigenous peoples themselves need to be telling colonial governments and states, these are what our rights are, this is what it means, and this is how you need to respect them. Because economics is a huge push that is causing us a lot of problems right now. So sorry, I've rambled on there. No, that's great. Malin, Can I just comment also one thing you said, Nicole, and I think it's important and a change that I can really see. I more and more have questions from corporations. How can we act in relation to the Sámi society? We need knowledge. What are we expected to do? And they are realizing that it's not enough to say that we're acting what Swedish law is saying or the authorities. They're acting more like they know that something is not being well handled and they need to do more. So I've had, the last 2 years, I've had at least 5 lectures for corporations that need to develop their own, and they're doing it more like a CSR question, a social responsibility question, but they're really reacting to the indigenous rights question. So that's an interesting fact that the politicians maybe are not active, maybe the businesses will go first, and that's the development that we see within human rights many times. But I can really tell that there's been a big change since Girjas, maybe. It's really interesting also with the development in terms of the business sector or various business sectors, which increasingly understand that human rights due diligence is something that actually they have to ask questions in Sápmi. They have to understand what negative impact they may have in their operations. And that's a development that's ongoing with legislation coming. It's particularly businesses that will go abroad and work, and that they know that they will have an international relationship that they need to explain this to. And that's a challenge also to make the business sectors understand that human rights happen here. Yeah, and I think I have experience from the mining sector, and of course they know that they also want clarity from the state. They want the clarity that the Swedish state should say, how should we handle these indigenous issues? But on the way there, they're trying to do guidelines from their own, and they try to interpret free, prior, and informed consent in a way that suits them. They interpret how to handle, how to consult, how to interpret the Sámi rights to land. So they do their own interpretations, and they aren't according to the standards that we see today or the development when it comes to research and legislation. So I think it isn't enough, and I don't think my experience is that the business will go first here. No. Right. We have 12 or so minutes, so I wanted to open up to the floor if there are questions, and I would suggest, if you want to ask your question in Swedish or whatever language, we'll try and translate to English if they are to Nicole. I think we keep her in the loop, and I would in particular actually take the opportunity to ask questions to Nicole if you have. Hi. I just maybe you could clarify, and I guess this is for all of you, because we're talking now about comparing situation in Canada, also to Scandinavia and to the Nordics, and not being a lawyer, but I've understood that the system is quite different. So maybe you could say some words when we're talking about incorporating verdicts into law, what it actually means. And I think maybe you can probably clarify it quite quickly, because I think it has quite big implications on the comparison between the work
done in Canada and in Scandinavia. Please, thank you. Does any? I mean, I could speak very quickly just in terms of Canada, but I understand this is universal. When there are court decisions, that goes into the body of jurisprudence that needs to be considered by lawyers and judges. I think what folks don't always understand is that just because a court ruled in one way, it doesn't always mean that that's going to be applied moving forward in the future, because it has to do with how judges understand the evidence that's been put forward in front of them, and how it applies to the particular case that they're looking at. And from my perspective, at least, I think this is why it's really critical now that we have Indigenous lawyers in Canada, because they are arguing points that were never raised before in the courts. They are showing a perspective and interpretation of the law that was never raised before. And so that knowledge and that understanding is being brought into the jurisprudence. And so if you ever meet a judge or a lawyer, all they do is read, right? They're always just going back and reading what has been said before. And it's going into the process that's in their head of, okay, this is the case that's in front of us right now. Does this apply? Does that apply? Oh, I hadn't thought about that interpretation before. Let me think about that as it applies to this particular case that we're working on. And so now there's this, as I said, at least in Canada, there's now a deeper and more nuanced understanding of law that is including an Indigenous perspective. So Malin, do you want to? Yeah, yes, exactly. We have different systems with the civil law system and the common law system. So we have different development, and to make it easier to understand, in the Swedish and the Nordic countries, legislation and political decisions are really important, and judgment can fill that out, but law is the most important source when we study the legal situation. As in your system, judgments are more important and can really change the situation in a way that we seldom see in the Swedish system. And that is one of the challenges that we have in our research project, that we try to learn more about it, and the more we learn, the more we realize that we need to know, because the systems are not similar, but they're similar enough, especially what you pointed out with the natural resources and that type of system. So, but there are some major differences as well. And that's why I always say that everything is about politics, not so much about law. So, and that's also mean that that's also why you as politicians have a really big impact factor. So that's a good thing. But there's always the conflict between the legal perspective and the political perspective, and they will always disagree on who is more important. I think it doesn't matter what country you're in. That's great. Well, I suppose speaking of politics, I wanted to ask, both our countries have self-images that we are the development here is relatively sustainable and relatively in tune with the environment. And I wonder, do you think that, in terms of the green transition and Indigenous people's rights as part of it, do you think that's an asset, or is it a risk with it? Who wants to start? Oh, okay. I see you look to me. In Canada, we all are fishermen. We all go camping. We all hike in the mountains, even if you don't live near mountains. We are outdoors people. That is part of the narrative that we tell ourselves. We're the second biggest country in the world. We have nothing but vast expanses of territory. But I think if that reconciliation piece is not included in this understanding of a national identity, then it could be an exploitative identity that once again takes and benefits from Indigenous lands for the benefit of the colonial state. And
you know, like our park system, for example, we have national parks across the country, and there is a reconciliation process that's happening now. Indigenous peoples were physically removed from these beautiful, beautiful, beautiful sites, and now Parks Canada is going into communities and saying, here are free passes. You no longer need to pay to come into these parks. Do you need to access a ceremonial site that is particular to your culture and your nation? Fine, the park will be closed. That section of the park will be closed off to non-Indigenous visitors. So that's a bit of that reconciliation piece that I think is really critical. We're not going to do away with our park system. As I said, like, everyone camps, everyone wants to be outside hiking, but how can you manage those territories in a way that is not exploiting, once again, Indigenous peoples? Yeah, I totally agree. And I think we should get together and talk for another 2 hours just about that question. Yeah, I think so. I think also up here we live, you know, we talk like we can walk in the forests or in the mountains or drive our snowmobiles forever. But we don't need to change. We think that they will still exist even if we do nothing. If we don't need to change our way of lives. We can solve it with some, you know, technical solutions. So I think it's really important to talk on the local level. What actually do we want left? And how do we get it? And what can we do together to actually, you know, fight this climate change together? So, and I think there's something there that we can build on and that we can share. So we can't rely on our image that we are, you know, very aware of these climate changes. Malin. Well, I'm standing here thinking that maybe the one thing that is more problematic is the self-image that we have such a high standard when it comes to human rights in Sweden. And that is really a problematic thing. Since I've been lecturing at the Department of Law for years and years, everybody gets surprised about the critique that Sweden receives, and it's not in relation to the high standards that we have as a country, and that's why there's nothing really, not a need to make changes. And I think that's maybe more problematic when we talk about Sápmi rights. And that's one of the things that we see at Amnesty also quite consequently, how for instance, social problems, discrimination, what have you, can be discussed, but never, hardly ever, I should say, in terms of human rights, and use the human rights frameworks, the obligations of the state as tools, which they truly are. Okay, I'll give you a minute each to give advice to the Sámi politicians in the room. Where do we go from here? What do you think are the most important steps, measures, thoughts? Well, I think that we need to look beyond, you know, the wordings and the frameworks of the Swedish state. I think we need to move beyond the wordings of the UNDRIP. And we have to take it back, the needs that we need to survive as a people. I think that we really need to work with the important issues of what the landscape and the land and the waters means to us as a people, and what we need to preserve it for the future. And if we don't have that, none of the other things matter, the matters of language or education, health. I think it's all dependent on that. And use UNDRIP as a framework, of course, but take it down on what it actually means. Yeah, I think I will start with that. I think that UNDRIP can be used as a tool for Sámi politicians to really, your own suggestions and thought, to use it and really think about what they mean for you and what they can be, also in a discussion with the government and other land users. And I also want to send the question to the next panel that will come up.
since in my thesis, my conclusion was that the consultation process in the Forestry Act is not enough from a more real estate perspective, but it's also not enough when it comes to free, prior and informed consent. So how can this be met today, and what should we do about it? So that's a question that because something needs to be done. There's such an urgent need to find new ways to handle the relation between the Sápmi and the forestry. So we need to a short, very fast process to find new ways, and how can that be done? So that's the question. I've thought a lot about it, but I want to hear what you're saying about it. Thank you, Malin. That was a great bridge to our next session. So that's the last comment for now. Thanks Ragnhild, thanks Malin, and thanks Nicole for joining us from the very early morning in Canada. And thanks to everyone in the room and online. Vi får nu fikarast i 20 minuter ungefär. Och sen samlas vi här och pratar om urfolksrätten och skogen. Tack. Jag hoppas att ni känner er uppfriskade efter den första sittningen. Nu börjar pass 2 och nu ska vi prata skog. Här har vi en helt fantastisk panel. Jag tror att många av er känner samtliga, men vi ska absolut göra en presentation. Vi har Åsa Larsson som är vicepresident på samerådet, Nordiska samerådet. Anja Fjellgren Walkeapää som är renskötare i Mittådalen sameby och jägmästare. Sen har vi Erik Brandsma som är vd för Sveaskog. Vi har Patrik Lundgren som är renskötare i Östra Kikijaur skogssameby. Samt Herman Sundqvist, generaldirektör för Skogsstyrelsen. Välkomna allihop. Det här blir 1,5 timme. Jag hoppas att ni är på tårna allihop. Och som sagt, vi kommer inte att ge plats för frågor under den här tiden, men det finns möjlighet efteråt att komma upp och samtala med samtliga i panelen som har erbjudit sig att stanna en stund. För er som är på plats. Så det vi ska prata om nu, det är hur kan urfolksrätten och samiska liv och villkor spela roll i förhållande till skog i Sápmi som en del av den gröna omställningen. Och det här bygger ju väldigt mycket vidare på det som vi har hört Malin, Ragnhild och Nicole prata om tidigare idag. Och jag vill säga, innan jag lämnar över till panelen, så vill jag säga några ord om klimaträttvisa som har blivit en allt viktigare fråga för Amnesty på senare år. Klimaträttvisa handlar om att omställningen inte bara måste vara snabb och effektiv utan också rättvis och rättighetsbaserad. Det innebär bland annat att urfolksrätten måste respekteras och uppfyllas, och det betyder också att samiska villkor och samisk kunskap måste stå i centrum för omställningen för att den ska bli hållbar för alla. Men det innebär också att för att det ska bli en verklig omställning så måste vi bort inte bara från fossila bränslen, utan vi måste också ändra själva systemet som vi verkar inom, som vi lever inom. Vi har ju en klimatkris till följd av förbränning av fossila bränslen, men vi har också en kris i biologisk mångfald till följd av utarmningen. En utarmning som är ett resultat av det sätt vi lever på. Och därför måste vi också prata om hur vi förbrukar mindre resurser och hur vi ändrar vårt förhållningssätt till naturen. Och här har urfolkskunskapen en central roll att spela. Och det här har vi också hört om tidigare idag, eftersom det finns så oerhört mycket erfarenhet och kunskap inom urfolken om vad det faktiskt innebär att leva hållbart. Så till att börja med, och ni har 2 mikrofoner där som ni nog får slå på, som ni får liksom skicka runt. Så vill jag ge er möjlighet att reflektera lite över det samtal vi just har hört. Både Nicoles presentation men också samtalet efteråt. Har ni några spontana, korta reflektioner bara? Är det någon? Anja? Där, du trycker på den där på sidan där nere. Ja, alltså när man tittar på skogsbruket
så verkar de på nationell, regional och lokal nivå. Skogsstyrelsen har en grupp som heter Centrala samrådsgruppen, och det här slog mig att på den gruppen pratar man väldigt ofta på nationell nivå. Men det man säger på nationell nivå kommer aldrig ner på lokal nivå. Vilket innebär att det man säger på nationell nivå och regional nivå aldrig faktiskt händer i det faktiska skogsbruket. Det var en sak som slog mig och jag tänker att jag stannar där. Jag har fått fler reflektioner också, men jag tänker att jag släpper in för övriga. Spännande, tack. Någon annan? Patrik? Naturligtvis mycket att reflektera över, men 2 saker bara korta som jag tänkte på. Det första var det Malin nämnde om hur Girjesdomen var, att den var så bra motiverad och att det kan få följdverkningar i många fler sammanhang. Och då tror jag verkligen att det är så, för jag har stor tilltro till det Malin säger. Sen tänkte jag där praktiskt i skogsbruket, där hon nämnde några exempel inom provins där i Quebec, att där man samrådde och hade en diskussion och en slags förhandling om mängden avverkning. Inte bara om själva objekten utan i det stora hela, och fastnade jag lite för. Tack. Erik? Jag har så otroligt många anteckningar och intressanta reflektioner tycker jag. Jag är ganska ny i den här diskussionen. Men en sak när jag lyssnar som slog mig. Jag har själv pluggat i Kanada och bott där 3-4 år. Håll lite närmare bara. Ja. Och en sak som slår mig är att det litas väldigt mycket på att det juridiska kommer ge oss lösningar. Och jag tror ärligt talat inte på det. Jag tror att vi kan gå före. Om man tänker så här, samhället utvecklar sig, sen kommer politiken, sen kommer det juridiska ramverket. Och jag förstår att vi behöver den bottenplattan för att kunna falla tillbaka på, men vi kan göra så mycket mer. Och vi har inte gjort det. Så där var en reflektion som jag hör lite grann också vad Kanada är just nu. Tack. Spännande. Yes, Herman. Ja, nu blir jag lite förvirrad här utav det som Erik sa, för jag hade tänkt att inte hålla med något som Malin sa tidigare och sen så, nu blev det komplicerat. Nej, men det kopplar egentligen till det här om resonemanget som Malin och Ragnhild förde om politiken och juridiken och vad som väger tyngst. Och ur mitt perspektiv som myndighetschef och ur myndighetens perspektiv så är det väldigt tydligt att domstolsutslag är tyngre och viktigare än vad en politiker säger och vill. Om regeringen säger att de vill att någonting ska hända, det är ju bra, det är ju intressant. Men ett domstolsutslag som är prejudicerande, om det är en högre instansdom, det är verkligen fast punkt för myndigheten att hålla sig i. Alltså. Men sen håller jag med Erik om att det sker en juridifiering i samhället, brukar man säga ibland, där vi liksom hela tiden förlitar oss på att få utslag i domstolar som ska tala om hur det ligger till. Och det behöver man ju inte vänta på alla gånger. Så jag håller med om det senare. Jag måste bara fråga dig en sak där, Herman. Det här är så intressant att du säger, har ni på Skogsstyrelsen ändrat någonting i er praxis eller i ert sätt att bedriva er verksamhet efter Girjas, just utifrån att Högsta domstolen är väldigt tydlig med att urfolksrätten gäller i Sverige? Nej, det kan jag inte direkt säga att vi har gjort. Och det var många saker som får genom huvudet på mig när jag lyssnade på det som var tidigare här. Och många paralleller till annan rättsutveckling i samhället. Ni har säkert inte kunnat undgå att det är en våldsam diskussion om något som kallas för artskyddsfrågan nu kopplat till skogsbruket. Och Skogsstyrelsen som tillsynsmyndighet är ju i högsta grad involverad i detta. Och ett argument som vi kan möta då bland annat från, eller kanske framförallt från skogsägarhåll, det är att när Skogsstyrelsen säger att det här måste markägare göra och det inte är förenligt med grundlagen, hävdas det. Så kan jag säga att det är ingenting som vi som myndighet tänker på, utan vi följer det regelverk, skogsvårdslagen, de domstolsutslag som kommer från kammarrätter, mark- och miljödomstolar och så vidare. Och vi måste utgå som myndighet från att de har beaktat grundlagen. Det är inte en enskild myndighet. Liksom den lagstiftning som finns däremellan
Det är den som myndigheten ska titta på. Jag ser väl lite grann en parallell kring det kopplat till urfolksrätt också. Intressant. Vi kommer att komma tillbaka till det. Och misstänker det. Absolut. Åsa? Ja, det var ju väldigt intressant att lyssna tidigare och det finns ju en massa saker att säga om det. Men en sak som jag tog med mig, det är just den här kanske avsaknaden av en handlingsplan om hur man faktiskt ska inkorporera och faktiskt följa standarden i FNs liksom urfolksdeklarationen här i Norden och i Sverige. Och det saknar vi ju helt egentligen en diskussion om. Och också den poängen att staten inte ska kunna lämna över ansvaret till att upprätthålla och säkerställa de här rättigheterna till bolag och till den privata sektorn. Och där hamnar vi ofta när vi just pratar skogsbruk. Tack. Mycket intressant. Stort tack. Då går vi över till min första substansfråga och den här frågan heter Hur mår skogen i Sápmi? Och jag vill börja med att vända mig till Patrik, Anja och Åsa i den ordningen. Så att Patrik till att börja med, eller ni alla, ta några minuter var för att beskriva vilken roll skogen spelar för ditt liv och din verksamhet. För renskötseln framför allt och sen berätta om hur det ser ut. Hur skogen mår, särskilt i förhållande till renskötseln. Varsågod Patrik. Ja, jag tillhör Don skogssameby och där bedriver man ju renskötseln 365 dagar om året i skogslandet. Så att alla förändringar, både bra och dåliga, så märker vi av det ganska tydligt. Om jag då skulle summera hur skogen mår så måste man väl kanske först gradera in skogen som är nödvändig för renskötseln, som gör nytta. Och den skog som i mångt och mycket behövs, det är en slags obalans i bestånden som är nu. Här finns alldeles för lite gammelskog där de här viktiga hänglavsbetena finns. Och sen så har ju skogsbruk gjort en som jag vill beteckna en av de allra största fiaskorna vad gäller skogsbruksåtgärder är när man börjar plantera contorta. Som varken är bra för skogsbruket eller absolut inte för rennäringen. Sen vad gäller själva avverkningsformer och ungskog så var det som på gång ett tag med lite att det var lite försök med skonsam markberedning och sånt där, men då kom den där kostnadsbiten in att det blir som för dyrt att utveckla den biten, så där känner jag att det inte händer inte så mycket. Så jag tycker att skogen mår ganska dåligt om jag ska ställa en diagnos på. Och för renskötselns synpunkt så finns det för många delar som fattas och saknas för att renskötseln också ska må bra. Vi har kanske under lång tid dolt de här felen genom att utfodra renar och biltransportera och liksom använda oss av det allt mer fragmenterade landskapet. Men eller skulle nog ha syntes ännu tydligare. Men jag känner att vi är i en allvarlig situation. Rent konkret, hur påverkar det din näring och alltså hur påverkar det renskötseln? Är det svårt att bibehålla tillåtet antal renar på din mark? Ja, om jag ska säga åtminstone i det område som jag känner till så det här vårbete, hänglovsbete är i princip noll. Där får vi bekosta all mat som ren behöver den tiden. Det får vi betala ur egen börs. Sen är det många andra saker som påverkar med samlingsarbete och hur ren rör sig naturligt. Så att det är en mängd aspekter som fördyrar och försvårar för renskötsel.
Tack. Anja? Först skulle jag bara vilja påpeka något som Patrik sa. Alltså, vi har inte dolt felen i renskötseln. Vi har varit tvungna att anpassa oss utifrån de förutsättningar som skogsbruket har ordnat för oss. Vi har hela tiden anpassat oss. När jag ska reflektera kring hur skogen mår måste jag gå tillbaka till mina renar och titta på hur de har det. Idag så finns det inte hänglavsskogar kvar på grund av att skogsbruket har kalavverkat dem. Man har kalavverkat hänglavsskogarna till stora delar på grund av att man förr alltid ansåg att marklavsbetet var betydligt mycket viktigare än hänglavsbetet. Med klimatförändringarna idag så har vi skjutit oss själv i foten på grund av en skogspolitik som egentligen inte funkar idag. Vi har varit tvungna att skydda A eller B. Och det har gjort att i framtiden när vi kommer behöva hänglavsskogar för att kunna överleva så finns de inte kvar. En annan aspekt av det här är att renarna är ett djur som har utvecklats i den boreala skogen i norra Skandinavien i årtusenden. Alltså är den nischad på marklavar och hänglavar. Man har gjort något fundamentalt fel i skogsbruket när man har lyckats minska både marklaven och hänglaven markant. Då har man ju varit in och ruckat på ekosystem och det ska man egentligen inte göra och det rimmar ju absolut inte väl med hur vi måste hantera skogen i framtiden. Så skogen mår inte bra. Mina renar blir negativt påverkade varje vinter för de kan inte gräva efter marklav när det kommer regn på vintern. De hittar inte hänglavsbete på grund av att hänglavsskogarna är avverkade. Inte bra. Skogen mår inte bra. Åsa? Ja, jag har inte så mycket att tillägga till vad Patrik och Anja just har sagt. Sammanfattningsvis kanske det är att man skulle säga att man i dagsläget inte har så lätt att se skogen för alla träd. Och att man från renskötselns sida att alla gränser egentligen är nådda för påverkan på skogsbruket, alltså från skogsbruket till renskötseln. Och att det har varit så under en lång tid. Och jag tror faktiskt inte, precis som Anja också säger, att man har inte dolt det här. Man har varit väldigt tydliga med det här på lokal nivå. Och man har ju sagt det väldigt tydligt från renskötseln, men man har ju inte fått gehör. Det har inte fått väga renskötselns behov. Så att från renskötselns sida skulle jag väl kanske säga att man i många fall tyvärr skulle prata mer om missbruk av skogen än skogsbruk. Därför från renskötselns perspektiv så är det inte på något vis hållbart, tyvärr. Det här är ganska hårda ord, så nu skulle jag vilja be Erik till att börja med reflektera över det här. Vad säger du? Håller du med om den här diagnosen? Ja, jag lyssnar och vad jag hör är att vi, och det ser jag också, frågan är ju redan ledande naturligtvis. Det beror på för vilket intresse. Ja. Och skogen mår bra utifrån den intresse som den används primärt. Och då kan man nämna alla intressen och så säger man ja eller nej till just den biten. Jag upplever så här att vi har brukat skogen om jag tittar på oss själva, Sveaskog, vi har avverkat eller vi har avsatt. Men det fanns ju inget mellanväg på något sätt. Och det gör att det blir ju väldigt... det finns ju inga gråzoner då är det svart eller vitt. Och då kan man ju konstatera, ja, skogen mår inte bra utifrån ett rennäringsperspektiv eller utifrån ett perspektiv som handlar om andra intressen. Däremot kan man säga att ja, men utifrån ett skogsindustriperspektiv mår den bra. Låt oss försöka hitta väg, för att det hör jag också. Det finns ju andra sätt att göra det för att bruka skogen på ett mer integrerat eller multifunktionellt sätt där flera intressen kan tas med. Och det är den framåtväg, det är det hållbara skogsbruket som jag tror vi måste komma till. Och det måste också rennäringen komma in i den bilden, framförallt då i den norra delen av Sverige. Och hur ser du att det kan kombineras, skogsindustriperspektivet? Ja, vi har pratat om att jag hörde också det exemplet, jag vet inte, någon tidigare panelen sa att men om vi tar ner det till ett landskapsnivå, utforma skogsbruket som passar in i landskapet, som man också anpassar på det vad som behövs för rennäringen. Om det nu är flytande eller om det är året runt. Jag har varit med Patrik ute i skogen och han har lärt mig otroligt mycket om hur man
utifrån ett rennäringsperspektiv titta på skogen. Bara det gör att vi borde kunna komma längre. Men innan jag släpper in Herman här, bara om jag förstår det rätt, du instämmer med att det är så här katastrofalt dåligt för rennäringen som vi har hört? Jag lär mig, jag har inte sagt ordet katastrofalt. Låt oss inte polarisera detta. Vi måste vara öppna för att lära oss. Vi ska sätta oss runt bordet och lära oss av varandra och försöka hitta optimal. Där vi har olika intressen som vi kan avväga och anpassa skogsbruket utifrån det. Okej, tack. Vad säger du, Herman? Ja, om jag ska kommentera lite grann av det som har sagts här, så vill jag ta vid igen vid det Erik sa här om att vi måste avväga. Det är ju inte tuttal om att skogsnäringen vill avverka träden. Det är det som är liksom födkroken där. Och från rennäringens sida så är hänglavarna som sitter på grenarna en bit ner är det som är värdefullt. Och det är klart, där finns det en målkonflikt, milt uttryckt. Det ska man inte sopa under mattan. Samtidigt så är jag helt övertygad, och det vore märkligt annars, om vi inte sammantaget kan göra allting bättre än vad vi gör idag. Och då vill jag särskilt lyfta något som du tog upp, Patrik, kring markberedningsfrågan. Markberedningen är central för att lyckas med att återbeskoga efter avverkning. Men den kan göras betydligt skonsammare än vad som i genomsnitt görs idag. Det vågar jag stå för som representant för myndigheten. Men jag vill också koppla på ett lite trist perspektiv här ur det här myndighetsperspektivet. Varför finns myndigheter? Har ni tänkt på det någon gång? Ja, de finns faktiskt för att föra ut och förverkliga den politik som regeringen och ibland riksdagen har beslutat om. Och det gäller oavsett vilken politiken är och oavsett vilken regeringen är. Det är därför myndigheter finns. Och sen ska vi också utöva tillsyn över den lagstiftning som finns nu. Det är vad vi ska göra, och det är jätteviktigt att komma ihåg det. Att det är därför myndigheter finns. Absolut, och det där vill jag komma tillbaka till. Men Erik, kliv in här först. Jag kopplar gärna an till vad jag sa tidigare. Vi ska inte hålla oss på bottenplattan av lagstiftningen. Nej. Låt oss sätta oss runt bordet och hitta den mest optimala vägen framåt. För att det är ju intresse av näringen. Ja, så här kan vi inte fortsätta, eller hur? Jag tror faktiskt att näringen kan gå före. Och vi ska inte bara mötas i domstolar och på demonstrationer, för då kommer vi aldrig längre. Då lär vi oss inte någonting av varandra. Låt oss sätta oss runt bordet och hitta just den här synergierna och gemensamma intressen. Så får vi se vad vi kan göra för att just få bättre landskapsanpassning, mindre storlekar, få marklaven att gynnas, ha ungskogar som fungerar även där man har sikt på renarna och så vidare. Ja, kort. Nej, vi ska inte hålla oss på bottenplattan. Men en myndighet som utövar tillsyn ska kontrollera att den enskilda verksamhetsutövaren följer lagen. Vi har någonting i Sverige i skogspolitiken som kallas för sektorsansvar. En förväntan från samhället att markägare ska göra mer än vad lagen kräver. Och det arbetar Skogsstyrelsen intensivt med rådgivning och tala om och beskriva, så här kan man göra. Men när det kommer till lagtillsynen, då är det lagnivån vi mäter. Men ni är ju också tillsynsmyndighet över rennäringen enligt skogsvårdslagen. Ja, skogsvårdslagens 31 paragraf, ja. Och där måste det väl också ingå att under er tillsyn att skapa förutsättningar för att rennäringen ska kunna existera och blomstra, eller? Ja, och när det gäller rennäringen så i området ovanför gränsen för fjällnära skog, vi har faktiskt från och med 1 april har vi utvecklat, eller har vi nya föreskrifter som kopplar till återbeskogning. Och där kan vi villkora vilken hänsyn som en markägare måste ta till rennäringen. Och det gör vi i tilltagande utsträckning. Men nedanför gränsen för fjällnära skog så är det lite knepigt. Och det här känner Sametingets företrädare till ganska väl. Att vi har försökt, för som myndighet så vill vi ha vägledning. Vi vill få veta vad som gäller. Och det är inte så alldeles självklart det här med
avvägningen mellan skogsbruk och rennäring i lagstiftningsmässigt. Det går tillbaka ända till det här Sörberget-fallet utanför Jokkmokk, utanför Nautia och där. Som inte prövades i högsta instans och så vidare. Och vi har provat att fatta så kallade nollbeslut. När vi säger att en markägare inte behöver vidta några särskilda åtgärder så formulerar vi det i ett beslut. Just för att det ska kunna överklagas och prövas i domstol. Då. Men där har vi fått dubbelt smäll på fingrarna. Så kunde vi inte göra. Och dessutom så har det visat sig att samebyarna har inte kunnat överklaga. Så att det är liksom, ibland är det svårt att hitta vägar fram. Men det är ju också vår signal indirekt till politiken att det här är en otydlighet som finns nu. Tack. Anja? Alltså hur mycket ska vi uppehålla oss i det här? För jag har en hel hög med saker att prata om. Varsågod. Till exempel det här med att hur skogen mår utifrån ett skogsbruksperspektiv. Jag skulle säga inte så bra. Alla unga skogar, eller många unga skogar idag lider av stress, alltså multiskadade skogar. De blir insektsangripna och sen älgbetade och så får man en massa parasiter. Sen har vi älgbetesskadorna. Och alla de här problemen som skogsbruket har, det har man ju själv orsakat utifrån det trakthyggesbruk man bedriver idag. Sen skulle jag behöva ge ett medskick till Herman. Skogsstyrelsen har tillsammans med skogsindustrierna och SSR tagit fram ett begrepp på vad som är skonsam markberedning 2015. Så det har ni på myndigheten och bör ju se till så att skogsbruket genomför inom ramen för sektorsansvaret. Jag har ju arbetat på Skogsstyrelsen under 2018 till 2020 som renskötselspecialist och uppmärksammar väldigt många av de här frågorna men upptäckte inte att jag fick gehör för dem. Till exempel så när man lämnar in en avverkning ska man redovisa vilken hänsyn som ska tas till naturvård och till renskötsel. Det här kallas då intrångsbegränsning och Skogsstyrelsen kan begränsa hur mycket som ska avsättas och tas hänsyn till renskötsel och naturvård. Det är inte definierat hur intrångsbegränsningen ser ut kopplat till renskötsel. Det är däremot definierat hur den ser ut kopplat till naturvård och då är den 10%. Skogsstyrelsen har för enkelhetens skull valt att dra den här gränsen vid 10%. Det är alltså någonting som Skogsstyrelsen själv har hittat på i deras myndighetsutövning för att de inte riktigt vill pilla på med renskötselfrågan. Jag har mer saker också, men jag tänker att vi ska stanna där och vara lite framåtsyftande. Vill du gå i svaromål, Herman, eller ska vi gå vidare? Jag tror ni har mycket på agendan. Jag tror vi går vidare. Då gör vi det. Då tänkte jag att vi skulle prata om, vi kommer ju att komma tillbaka till alla de här frågorna men från lite olika perspektiv. Men jag tänkte att vi ska prata om urfolksrätt. Vi har ju redan berört Girjas och det finns ingen i det här rummet och säkert ingen som lyssnar digitalt heller som inte känner till Girjas. Men det viktiga här, jag vill verkligen upprepa det som sades tidigare, att Högsta domstolen hänvisade ju där både till FNs urfolksdeklaration, till ILO 169 och till FNs konvention om medborgerliga och politiska rättigheter. Allt detta för att poängtera att olika delar av urfolksrätten är bindande i Sverige och gäller i Sverige. Jag tyckte väldigt mycket om det du sa tidigare, Malin, om att den här eviga diskussionen om att vi har inte ratificerat ILO 169. Jag är den första att tycka att vi borde göra det, men vi kan liksom inte stanna där. Det finns redan bindande regler. Vi kan liksom inte hålla på och gömma oss bakom att ILO 169 inte har trätt i kraft i Sverige än. Myndigheter och företag har ju ansvar att följa de här regelverken. Och där ingår bland annat markrättigheter väldigt tydligt. Och därmed samisk rätt till inflytande över ingrepp och intrång på samiska marker. Så då vill jag komma tillbaka lite till det som vi började peta på där, Herman. Vad gör Skogsstyrelsen som statens representant för att säkra att urfolksrätten följs i förhållande till skogsbruket? Ser du att det är en del av ert uppdrag? Och om du gör det, vad gör ni för att kompetenshöja er personal så att det här också blir en verklighet i er verksamhet? Jag förde ju ett resonemang tidigare där gjorde jämförelse med grundlagsskyddad äganderätt och vilken lagstiftning vi har att följa. Och här är ju i mångt och mycket likartat, men jag kan ta några exempel ändå. När Erik och Anja
samråder, eller Erik och Patrik samråder, så kan de begära att Skogsstyrelsen ska vara närvarande, och det försöker vi alltid prioritera i så stor utsträckning som vi kan. Vi är inte skyldiga och har egentligen ingen roll där, annat än att det är inte ovanligt att någon eller båda parterna vill att vi ska vara med. Sen hände det någonting, en nyhet kom ju nu då från, nu vart jag osäker om det är 1 mars eller 1 april i år, med konsultationsordningen. Och det var ju lite plötsligt, pang, när den här, åtminstone ur vårt och myndighets-Sveriges perspektiv, att konsultationsordningen blev verklighet med allt vad den innebär. Och det är ju någonting som vi nu håller på att implementera på myndigheten. Vad innebär det här för oss? Vi håller på att ta fram en handbok apropå utbildning internt om hur ska vi arbeta kring det här och vad innebär det. Så att det är väl det som jag ser som den tydligaste kopplingen till urfolksrätt, är just konsultationsordningen faktiskt. Och hur menar du att urfolksrätten kommer in där, bara för att vara övertydlig? Ja, det finns säkert de här som kan berätta mer om hur konsultationsordningen fungerar eller är tänkt att fungera än vad jag kan. Men så i samråden fram till och med nu, alltså fram till dess att konsultationsordningen trädde i kraft, så har det inte riktigt funnits någon sorts, om jag förstår det rätt, så har inte de liksom bredare principerna om konsultation trätt in i, som ni ser ert uppdrag? Nej, inte i enskilda ärenden framförallt. Och det tror jag inte, eller det gör det inte nu heller med konsultationsordningen, utan det är det här fortfarande som jag uppfattat det på ett mer övergripande plan. Men det är ändå en stor nyhet, och jag undrar ibland hur, med tanke på hur många myndigheter det finns i Sverige, hur Sametinget ska orka med att hantera det här. Det är ju en gigantisk apparat. Och det är ju en helt separat fråga med kompetens. Och det var ingen värdering i det. Jag säger bara att det här är en ganska stor ny sak. Och det behövs ju tillskjutande av resurser, definitivt. Däremot kanske jag inte håller med dig om att det var så plötsligt. Det här har ju gått i långbänk under ett tag. Ja, men det var lite som Gevalia reklam då, möjligen, att plötsligt händer det. Okej. Lite så tror jag i alla fall att det på en del håll uppfattades. Det får stå för dig. Men jag tänker att det är ju ändå intressant att till exempel då i Girjas, att Högsta domstolen har så tydligt visat att urfolksrätten är en del av den svenska rättsordningen. Så ser inte du att ni som myndighet kan gå före där och liksom verkligen ta reda på vad innebär det här för er i förhållande, eftersom ni har en ganska stor och viktig uppgift i förhållande till urfolket samerna? Jo, kopplat till konsultationsordningen då. Men jag håller fast vid det här att om det finns övergripande lagstiftning, det är en sak. Men vi måste utgå från att den lagstiftning som vi är satta att utöva tillsyn kring, och det som domstolen dömer kring också, att det är de som har expertisen att avgöra om övergripande grundlagsskyddad äganderätt eller urfolksrätt är beaktad i det gällande regelverket. Det blir råddigt om enskilda myndigheter ska säga att nej, den här lagstiftningen, den känner vi att den håller inte på grund av det här och det här. Det ser jag inte att det är vår roll. Nej. Och det tror jag ingen skulle påstå heller. Det är ju ingen som säger att vare sig en myndighet eller någon annan ska gå emot svensk lag. Däremot så kan man ju tolka lagen på olika sätt. Det finns ju alltid ett tolkningsutrymme inom ramen för lagen. Ja, verkligen. Och det är också något jag vill passa på att säga, att Skogsstyrelsen driver, det är inte alls ovanligt att vi driver frågor i domstol. Och jag vill understryka att det gör inte vi för att inom citationstecken vinna. Utan vi gör det för att få veta vad som gäller. För att få vägledning om hur vi ska kunna bedriva vårt tillsynsarbete. Men är det också sånt, snart ska jag låta någon annan komma in här. Men ja, det verkar. Är det också sånt som ni då flaggar för regeringen till exempel? Alltså jag tänker att det är ett ganska otympligt sätt att bedriva verksamhet på, att man måste få det klargjort i domstol. Om det är så oklart, då måste ju lagstiftningen klargöras. Är det sånt som ni då säger, här ser vi att det finns en konflikt, eller här ser vi att det inte stämmer överens med Sveriges internationella förpliktelser? Ja, men jag kan ta ett annat exempel då, så blir det kanske lite mindre dramatiskt då. Men 2016 så skrev jag tillsammans med min kollega på Naturvårdsverket, Björn Risinger, till regeringen och hemställde om att se över artskyddsförordningen så att den ska vara rättssäker, effektiv och tillämpbar 2016. Nu har regeringen sagt att de ska göra detta i närtid. Och då kan man yvas över att det är så många år sedan. Men det tänkte jag inte göra, utan jag tänkte mer peka på just att under den här tiden
så måste vi som myndighet faktiskt tillämpa det regelverk som finns. Va? Och om vi inte gör det, då är vi på ett sluttande plan och då blir det diskussioner om rättssäkerhet och demokrati och allt sånt här. Ja, men vi signalerar, ja. Det är ju sånt som till exempel en organisation som Amnesty gör, att vi flaggar när vi ser att det finns en lagstiftning eller en lagtillämpning som inte fungerar. Men det smäller nog högre om det kommer från en hög myndighetschef. Ja, och det är ju, i det här fallet var det 2 myndighetschefer. Och det är ju ett ansvar som vi känner och som vi tar också. Erik, vad säger du om urfolksrätten i förhållande till Sveaskogs verksamhet? Vi har ju varit inne på det lite grann, men så där lite generellt. Ser du att den är relevant och någonting som du och ni behöver förhålla er till? Ja, jag sitter och njuter fortfarande av Hermans myndighetschefsperspektiv. Jag har själv varit myndighetschef, så det är som att höra en eko någonstans här långt bak. Underbart. Var ska jag börja? Ja, den lagliga är vi jätteduktiga på. Vi vet precis vad som krävs enligt lagen. Så det har jag pratat om tidigare. Och den utvecklar sig naturligtvis. Sen har vi tredjepartsverifiering via FSC. Det finns ett ramverk för det och då blir vi granskat på ett antal saker. Sen kan vi ta själva initiativ. Kanske vi kommer att göra human rights due diligence eller liknande processer i framtiden. Men återigen, om vi ska på allvar bruka skogen också, för vi säger det hela tiden, vi vill ha samexistens med rennäringen. Om vi verkligen ska bruka skogen i samexistens med rennäringen, då måste vi lära oss om vad det betyder. Det är ingen lag. Nej. Det är ingen konvention, det är ingen lag som säger lär er någonting om rennäringen. Det måste vi själva göra. Och där kan jag tycka att där har vi inte varit på, där finns förbättringspotential. Och där ska vi göra. Och då är för mig det första syftet med en samråd eller samplanering, vad vi nu kommer att kalla det framöver, att vi bygger en relation där det finns tillit och där vi ökar vår förståelse för våra olika näringar och hur vi kan mötas. Och vi kommer att komma in på samråd och samplanering nu, tänkte jag. Men innan vi gör det, är det någon av er andra 3 som har en kommentar här? Eller som vill säga någonting? Patrik? Ja, Herman, jag ska väl inte såga det vid fotknölarna, men Skogsstyrelsens roll för rennäringen. Jag tror tillsammans med Anja har vi varit med och utbildat någon personal. Och där de fick lite case hur de skulle liksom bemöta en sån situation. Och efter det då förstår jag att vi har nog inte någonting att hämta där från rennäringens håll i alla fall. Tyvärr. Kan du förklara lite mer för oss som inte var med? Nej, men ett sånt där tydligt exempel om man ska skydda en flyttled så var ett scenario att om vi planterar contorta så sätter vi 50 meter bred flyttled med vanlig svensk tall. Är det okej? Och det tyckte alla där. Men det fungerar ju inte så inom... Alltså alla av de anställda som var med på den här utbildnings... Ja. Och motivera det med vad lagen säger och sådär. Så då känner man, då är det ju som ingen hänsyn till vad rennäringen behöver eller hur naturen är funtad och så. För min del känner jag ingen större tilltro faktiskt. Det är ganska hårda ord. Vad säger du om det, Herman? Ja, jag var ju inte med vid det där tillfället. Jag har inte hört talas om det heller. Men jag noterar att du säger att mina medarbetare utgick från vad lagen säger och vad lagen kräver och så vidare. Och det är ju faktiskt rätt. Det är ju vad man ska göra som myndighet när det gäller var gränsen går. Sen så finns det jättemycket att göra för att göra det bättre. Hur man kan utveckla det, och rätt mycket samarbete har väl ändå Skogsstyrelsen och rennäringen haft genom åren. Vi har ju utbildat varandra under åren ganska mycket, men uppenbarligen var vi inte helt framme än just där i alla fall. Jag tror att Malin sitter och hoppar och vill komma in här. Kom. En liten sakupplysning. Ja, men jag kan inte ha en myndighetschef som säger att man inte gör det man ska göra. För att Herman, när man ändrade grundlagen 2010
Då tog man bort uppenbarhetsrekvisitet i konstitutionen och gav domstolar och myndigheter just ansvaret att inte tillämpa lag om den skulle strida mot grundlag. Det är en förändring som också syns i domstolar. Parkfastigheten, där högsta domstolen inte tillämpar till exempel fastighetsbildningslagen för den strider mot egendomsskyddet. Men menar du att Skogsstyrelsen inte har det här ansvaret som man har sagt i förarbetena och som man ändrade i lagen och tog bort uppenbarhetsrekvisitet? Är det din tolkning av den rättsliga situationen? Om mina jurister hade varit här nu så hade de nog tyckt att jag inte skulle svara. För att jag förstod knappt språket som du använde här. Jag är ju inte jurist, va? Men alltså, de här tolkningarna som du pratar om nu, det är ju trots allt domstolarna som ska göra det. Myndigheter har det ansvaret. Det stämmer. Ja, som sagt, pass då, helt enkelt. Det kanske är bra att ta ett snack med juristerna. För det är ju självklart så att myndigheter har ett ansvar för att följa lagen, men bara så länge lagen överensstämmer med konstitutionen och rättsskyddet. Ville du komma in, Anja? Ja. Jag kan efter det. Jag sitter och funderar. Ja. Vad Patrik pratar om är utbildning inom myndigheten i renskötselfrågor. Som vi vet så är kunskapen och kompetensen om renskötselfrågor extremt låg, så även inom skogsbruket. Jägmästarutbildningen, den jag gick på. Under 3 år hade vi 5 föreläsningar om röjning, såg samma presentation 5 gånger. Men under 5 år hade vi 4 timmar om renskötsel. Då ser ni vilken skift och vilken vikt produktion har inom skogsbruket och hur lite andra värden får utrymme. Det här speglas även i myndighetsarbetet på Skogsstyrelsen. 2006 eller 2008 så skrev man i centrala samrådsgruppens protokoll att myndigheten uppmärksammade att man behöver höja kunskapen om renskötsel. 2016 gjorde Skogsstyrelsen en betydligt större utredning om vilka områden man behövde utveckla mer inom myndigheten kopplat till renskötsel. 2018 anställdes jag och en till kollega för att arbeta med de här frågorna. När man inte har ett ramverk om kunskap att utgå ifrån så blir ju tolkningen av en lag som rör renskötsel väldigt dålig. Det är ingen som fattar vad marklavsmarker är, vilket syfte de har, hur man ska sköta dem. Så jag tror väldigt mycket att det går att nå framåt i skogsfrågan. Men de som arbetar inom skogsbruket vet inte ens vad skonsam markberedning är. Och det är ju där är något som är fundamentalt när man inte ens vet vad man pratar om. Och det ser vi också att till exempel Svenska och jag är FSC-certifierad i typ urminnestider. Har man tagit med sig kunskapen som renskötarna säger vid samråden vidare in i organisationen, arbetat in den som man inte behöver fråga varje gång varför man ska göra en skonsam markberedning och kommer på lavhed? Nej, det är ju någonting som är strukturellt fel i skogsbruket. Tack. Hörrni, jag har en sakfråga som jag skulle vilja att ni svarar på. Det här är helt och hållet min egen okunskap. Och den som känner sig manad kan väl svara. Vad är det som gäller rent regelmässigt för contorta? När får man plantera contorta och vad finns det för begränsningar på renskötselmark? Du får inte plantera contorta i fjällnära skog. Fjällnära skog? Nej, ovanför gränsen för fjällnära skog. Du får inte plantera contorta söder om en viss breddgrad och några kommuner i Värmland där som jag inte kan utan till i huvudet. Du får inte plantera contorta närmare än, måste jag tänka efter här, 200 meter, eller nej, det är 1 kilometer från reservat. Det finns ett antal regelverk kopplat till contorta. Sen så finns det också en skrivning om den maximala arealen contorta som får planteras i Sverige. Men per år. Ser du då apropå behov av nya regelverk att det här skulle man behöva ses över? Ja, Skogsstyrelsen är ju en myndighet som har föreskriftsrätt, va? Och vi har nyligen sett över föreskrifterna som kopplar till föryngring, dit ju frågor om contorta hör, men just frågan om contorta hanterades inte och kan vi förvänta oss att vi kommer att komma tillbaka till. Anja?
när man planerar att föryngra, alltså plantera contorta, måste man också anmäla det till myndigheten. Det är något som alla inte gör. Men det är också en regel för att ha myndigheten möjlighet att säga ja eller nej till det. Mm. Och där det finns ett tillsynsansvar då, kan man tänka sig. Ja, visst. Ja, men det man måste, om man ska föryngringsavverka eller om man ska gödsla eller om man ska bygga en väg eller om man ska göra vissa andra saker, så måste man anmäla det till myndigheten. Mm. Okej. Hörrni, vi går vidare. Nu ska vi prata om samråd. Jag tänkte att vi ska prata lite om både vad som krävs enligt lag och hur det fungerar i verkligheten. Kanske också en del om vad som inte fungerar, misstänker jag. Det finns ju enligt skogsvårdslagen så finns det ett antal samrådsskyldigheter inför åtgärder som avverkning, skogsbilsbyggande, gödsel på renbetesmarker. Så skogsägaren måste samråda med samebyn innan åtgärderna tas. Sen har vi FSC-certifieringen som du nämnde, Erik, som vi också hörde Nicole prata om i väldigt positiva ordalag. Det var du som nämnde den, tror jag, Anja. Det är ju en miljömärkning för skog. Och där ingår ju numera principen om fritt och informerat förhandssamtycke, FPIC. Sen är det ju så att FPIC har ju gällt länge i Sverige. Det är ju inte så att det dök upp vare sig genom FSC-märkningen eller genom konsultationsordningen, utan det är någonting som redan var på plats som en bindande princip. Så att det är ju ur ljuset av den urfolksrättsliga skyldigheten att inte bara konsultera utan att också ge möjlighet till effektivt inflytande under hela processen som den här samrådsskyldigheten måste tolkas. Så jag tänkte att vi backar bandet lite. Nu har vi redan pratat ganska mycket om FPIC tidigare idag, men jag skulle ändå vilja ge dig, Åsa, möjlighet att berätta vad är FPIC och hur är det relevant i det här sammanhanget? Ja, FPIC har ju nämnts flera gånger under samtalet också tidigare, och FPIC står ju för fritt informerat förhandssamtycke, och det är en del av urfolksrätten. Och jag tänkte koppla tillbaka lite grann till den diskussion som har varit här innan och också det som vi hörde från tidigare panel, att urfolksrätten ligger ju där, och vi har ju sett i flera domar att den här internationella standarden är någonting som Sverige i det här fallet men har att upprätthålla. Men det är ju det här som händer när man inte har klart och tydligt satt ner foten på att detta ska också upprätthållas. Och då hamnar man ju på att man står och på något vis stångas på lokal och regional nivå, och myndigheter med uppdrag som går i vissa fall emot att faktiskt säkerställa, eller som kan tolkas som att det går emot faktiskt och säkerställa urfolksrätten och renskötselns rätt till mark. Tillbaka till FPIC, jag ska inte fara in för långt i den diskussionen, men det är en del av urfolksrätten, och den kommer ut av att man har en rätt, urfolken har en rätt till sina områden. Det här står uttryckligen i UNDRIP, i urfolksdeklarationen. Och den här urfolksrätten, den skyddas ju av flera. Dels så har vi den rätten till kultur som är en väldigt stark rätt. Att man har rätt att utöva sin kultur, där renskötseln är en klar del av den samiska kulturen. Men man har också rätt till egendom, och renskötseln är ju också en egendomsrätt som vi också har hört. Och jag ska inte få Malin på mig om jag börjar med för mycket juridiska, då får hon komma upp och precisera mig. Akta dig för det. Ja. Men det här FPIC, det aktualiseras ju då när någon vill göra ett intrång på den här rätten. En industrietablering eller skogsbruk som som bryter mot den här rätten till marken. Då krävs det att man har ett fritt informerat förhandssamtycke för att det ska vara tillåtet. Så att FPIC i sig skulle jag inte säga att det är liksom, nu pratar vi ofta om FPIC nästan som en standalone. Men man måste ju påminna sig om att det finns ju där för att det är rätten till marken som ligger i grunden. Och då finns det en rätt att konsulteras, som vi har lagen om konsultation.
nu som ska kodifieras där. Sen kan jag inte tycka att den kanske lever upp till, men den har ju också funnits länge. Den här rätten ligger i grunden. Och när man då pratar om fritt informerat förhandssamtycke så handlar det ju om att man dels fritt, det ska inte finnas något tvång. Man ska i förväg kunna ha den information man behöver, och man ska kunna med sina interna processer ha hanterat den här frågan så att man kan då ge ett samtycke eller ej. Och det är ju det här vi ofta ser som problematiskt, att den här frågan har på något vis förminskats i många olika processer när det gäller skogsbruk eller andra intrång, att man kommer in för lite och för sent. Och då har man redan där på något vis skapat möjligheterna till att faktiskt ge ett fritt och informerat förhandssamtycke. Det ligger liksom i att vi behöver, som också sa, så jag tror Ragnhild tidigare, att om vi faktiskt ska kunna uppnå den här standarden, då tvingas vi ju till att göra förändringar i nuvarande system. Att det är inte nog att bara på något vis skriva om lite i nuvarande lagstiftning, utan då krävs det ju att vi funderar på, ja, men vad är det då? Vilka värden från renskötseln är det som vi måste få in i det här systemet? Hur ska en respekt och en hänsyn för renskötselns rätt faktiskt kunna tillvaratas av myndigheter, och att staten inte då ska kunna lägga över ansvaret till bolag, även om det är ett privat eller ett statligt ägt bolag, att ordna det här i efterhand på ett vis. Utan systemet måste ju designas så att rätten kan upprätthållas. Just det. Och att den här konsultations- och samrådsskyldigheten inträder innan någonting har hänt. Det är inte så att man ska stå vid ett färdigt, att man ska säga ja eller nej till planer som redan är klara. Eller hur? Då ska jag säga att det varken är fritt eller informerat eller förhand. Precis. Ja, tack. Okej, om vi då säger att det här är den standard som ska gälla i samråd inför intrång eller åtgärder i skogsbruket. Hur ser det ut i verkligheten? Patrik, kan inte du beskriva hur, jag vet ju att du har varit med om många sådana här samråd. Hur ser det ut? Först kan man väl säga att det uppfyller inte de kriterier som Åsa nämnde här. Nej, men i grova drag ett samråd upplever man ju som en slags information där man förvisso har rätt att kanske skjuta på en avverkning eller kanske byta ett område, men ingen reell påverkan att liksom argumentera för hur stor mängd som ska slutavverkas, som ju är den stora frågan. Vi samråder ju, eller diskuterar kanske om andra saker också, men där är det lite lättare att komma överens om. Så att är många delar i det här samrådet. Jag kan ju ta som ett exempel förra årets samråd som jag satt på. Så skulle vi samråda om över 700 objekt. Vad betyder objekt i det sammanhanget? Ja, alltså mindre och större slutavverkningar. Okej. Och att både ha energin och tid och ekonomi att lägga på den typen att göra ett bra jobb. Här känns inte. Nej. Det är omöjligt helt enkelt. Du sa till mig tidigare att ni är 6 aktiva renskötare i din sameby. Ja, precis. Så att vi har inte så många att fördela ute på heller. Och nej. Sen har jag ju haft lite diskussioner med Erik, och om han kommer att kunna genomföra den förändring som han pratar om, så kanske det kan bli något bra. Men jag har ju hört om de orden i 25 år tidigare, så att du har lite att bevisa. Vi ska låta Erik berätta själv om det. Men är det något mer du vill beskriva av? Är det några andra aspekter som du vill nämna? Ja, man kan ju tycka till exempel vad som borde ingå kanske i ett samråd. Jag har exempel från närområdet där Sveaskog både har sålt och även arrenderat ut mark till
industrietableringar utan samråd. Och om man bara ska hålla sig till den lägsta graden av vad lagen säger, så hamnar man i sådana situationer där man får en jobbig efterhantering av det där. Berätta specifikt, jag tror jag anar vad det handlar om här, men specifikt. Ja, specifikt så är det ju till exempel att Sveaskog arrenderar ut mark till en vindkraftspark som innehåller över 1000 snurror. Och jag tycker man är ett sådant ingrepp att det borde föregås av en ganska djup diskussion. Och då var det så att då menade Sveaskog att samrådet åligger då bolaget, alltså det bolag som har fått arrendet. Förstod jag det rätt då? Ja, precis. Ja. Jag ska väl vara tydlig och säga att det var före Eriks tid och jag har tagit upp de här frågorna med så att vi har... Men jag vill gärna höra dig svara på det. En sån situation, att arrendera ut mark för vindkraft, var i består Sveaskogs ansvar för att samråda då? I en sån situation? Ja... Håll micken närmare. Jag sitter och tänker. Nej, men det är ju en svår fråga och vi har lite uppförsbacke just i den diskussionen. Jag har förstått det. Också marken som vi har sålt till andra eller vad som har hänt. Och just vindkraftsetablering, det är ju en svår. Vi pratade om grön omställning tidigare och göra de avvägningar. Jag kommer tillbaka till den här diskussionen. Samråd och samplanering, ordet sam är ju det gemensamma och då måste vi få en annan dialog. Det är det jag har pratat om med Patrik också. Säg så här, vi är alla överens om att med det avkastningskrav som vi har fokus varit på avverkning, ganska tydligt. Då betyder det att man går in i en samråd eller en samplanering med en karta där man vill ha, i ert fall då, 700 objekt och diskutera. Och det är ju, jag förstår att det är nästan omöjligt att gå in. Men vi har ju 10 000 hektar gemensam eller något sånt, eller hur? Storleksordning. Ja, ännu mer, okej. Och då tänker jag, syftet med återigen samplaneringen är att vi måste kunna inte gå in i det utifrån ett perspektiv att vi behöver avverka så mycket som möjligt. Nej. Vi måste gå in i ett samråd för att hitta de gemensamma lösningar som passar båda näringarna. Och det betyder ett givande och tagande från båda håll och hitta de mest optimala lösningar. Och jag tror på det konceptet. Det kan låta naivt, men jag tror på det. Det är det enda vägen framåt. I min värld. Lyssna, det är så pass enkelt att därför kan företag göra skillnad. Och det är om man står under tryck med det ansvaret som vi har, med de enorma, vi är Sveriges största skogsägare. Vi blir kritiserat och det är ett perfekt sätt för att hålla oss på tårna. Och det funkar bättre än att säga att lagen eller FPIC eller något annat ramverk tvingar oss att göra någonting. Vi måste se, vi är en långsiktig verksamhet, vi är en långsiktig näring. Vill vi vara kvar med det uppdraget att förvalta en stor del av de svenska skogarna, då måste vi få till en bra dialog och avväga alla intressen i de skogarna. Punkt slut. Jag är inte helt säker på att jag var med det där, men jag vill ge Patrik möjlighet till replik och sen ska du få komma in, Anja, eller båda två. Ja, jag tänkte ställa en liten fråga till Erik här. Han nämnde om avkastningskrav. Om en mark ger avkastning, om man nu är i form av en vindkraftspark som är etablerad och man arrenderar ut mark, kan det räkna sig in i era avkastningskrav så att ni liksom kan dra ner på avverkningsvolymerna i ett sådant område? Ja, det är i princip för att det är vår övergripande verksamhet som måste leverera en viss mängd pengar. Och om det kommer från att bygga vindkraftverk eller om det kommer från att vi lagrar kol i dioxid i våra träd och låter dem stå och växa, eller om det är något annat system, det har staten inte sagt någonting om. Det är inte i sig att vi måste avverka.
Men vi måste ju titta på våra intäkter för att täcka våra avkastningskrav. Och jag tänker att vi lite senare kommer vi att komma tillbaka till det här med både avkastningskrav och ägardirektiv. Men vi pausar det lite. Anja, jag förstår att du har jättemycket att säga, men jag vill också att du pratar lite om samråd utifrån ditt perspektiv, hur det fungerar och hur det inte fungerar. Ska vi börja med att säga att alla samråd som sker idag är endast på grund av FSC. Det finns inte ett enda samråd fysiskt som behöver hållas med stöd av skogsvårdslagen. Så man kan säga att hela skogspolitiken och Skogsstyrelsens arbete glider räkmacka på FSC-standarden som är ett internationellt marknadsstyrt system. Det kommer ju en ny FSC-standard 2020 som ställer sjukt höga krav på de FSC-certifierade skogsbolagen, anser jag. Det anser inte skogsbolagen med tanke på hur de fortfarande kallar samplanering för samråd. Är du medveten om att ni, innan ni lämnar över era objekt till Patrik, så ska ni redovisa vilken hänsyn ni planerar att ta. Ni ska också se om de här avverkningarna kan genomföras med stöd i skogsvårdslagen, och då ska ju samebyarna. I skogsvårdslagen står att samebyar ska ha tillgång till sammanhängande betesområden och vegetation för betning och rastning av renar. Så ser inte skogsbruket ut idag. Man glider liksom, trots att det är 2020 så håller man på som att det vore 1980-talet och skogarna såg ut som, inte vet jag, om att man hade ett helt pussel. Idag så här 40 år senare så är det här pusslet så fragmenterat och skogsbolagen vill fortfarande bedriva samma skogsbruk som man gjorde för 40 år sedan. Trots att man har en FSC-certifiering som tydligt reglerar att den traditionella renskötseln ska kunna fortsätta i området. Annars lever man inte upp till de grundläggande kraven i den nya FSC-certifieringen. Och där kommer också FPIC in. Och det här är någonting som jag tror skogsbolagen kommer att ha ett stort problem med. På grund av att man egentligen inte vet vad man håller på med i skogsbruket. Man gör som man alltid har gjort, trots att det finns sjukt mycket forskning som visar hur man kan göra annorlunda. Och det här tror jag också är ett problem. För när du säger dialog, när jag jobbar på Skogsstyrelsen, så fort jag hörde dialog och samverkan så bara error. För det går inte att ha dialog och samverkan med någon när det faktiska resultatet av dialogen och samverkan är katastrofalt ute i skogen. Vi kan ha jättemysigt här inne och tycka att det är jättekul. Men när skogsbruket bedrivs på ett ohållbart sätt för renskötseln så är det ju inte en bra dialog och samverkan. Så jag vill skilja på dialogen och samverkan och det som händer ute i skogen. Jag har mycket mer att säga om det här, men alltså det är så. Jag tror Herman vill komma in, och apropå du sa att samråd sker bara om det är FSC motiverat. Stämmer för det var inte faktiskt korrekt. På renskötselns året runt marker så måste man enligt lag samråda. Det vill säga ovanför gränsen för fjällnära skog och för skogssamebyarna ovanför lappmarksgränsen. Så är det lagen. Men nedanför i Boden, för att ta ett näraliggande exempel, där behöver inte markägare enligt lag samråda. Men året runt markerna så måste man göra det. Och sker det då inte enligt dig, Anja? Jag vet inte om det har ändrats sedan min tid. De har ruckat lite på föreskrifterna för den 20 paragrafen i skogsvårdslagen. Och då står det att berörd sameby ska ges möjlighet till samråd. Det är som, hej Åsa, har du tid att samråda? Nej, tyvärr, men jag har fullfört gjort mitt enligt 20 paragrafen i skogsvårdslagen. De har ju velat förtydliga det här, men jag tror faktiskt inte att man har nått en nivå där man fysiskt måste sätta sig ner och presentera ett material. Jag tror inte man har nått dit, men det är det skogsvårdslagen säger. Och det är bara inom året runt markerna. Men finns det en sån ambition? Och det låter som ett ganska klockrent tillsyns man måste samråda. Man måste samråda på året runt markerna, det säger lagen. Amen. Och på vems initiativ ska samrådet ske? Det är markägaren som ska ta initiativ till det. Ska bereda möjlighet för samebyn att samråda. Ja, det här det känns som något värt att titta på. Om det inte fungerar i praktiken så är det något fast det fungerar i praktiken. Och det jag egentligen reagerade på, det var att Skogsstyrelsen åker inte snålskjuts på FSC. Vi aktar oss faktiskt väldigt mycket, kan man säga, för FSC, just för att FSC kan ju när som helst ändra sitt regelverk. Det är ju en överenskommelse på marknaden egentligen. Vi utövar tillsyn till lagen, och det är glasklart när det gäller samråd. Anja? När det gäller naturvård så måste ju alla de stora bolagen avsätta minst 10 eller 15% av sin mark. Det tycker då Skogsstyrelsen är skitbra.
För då har man ju upp till det också. Så det är väldigt mycket. Skogsvårdslagen är här i bordet. Sektorsansvaret är lite över och FSC är ännu högre upp. Så FSC ställer ju långt mer gående krav på skogsbruket än vad skogsvårdslagen och sektorsansvaret egentligen gör. Ja, och det var en helt korrekt beskrivning. Skogsvårdslagen är varje markägare tvungen att leva upp till. Sektorsansvaret är samhällets förväntan på markägarkollektivet. Det finns en förväntan att man ska ta mer naturhänsyn än vad lagen kräver. Det finns också en förväntan om att markägare ska röja i sina ungskogar. Står inte en rad om röjning i skogsvårdslagen, men det finns en tydlig förväntan. Och sen finns FSC då, som är en frivillig överenskommelse mellan olika aktörer i skogssektorn. Men där är inte Skogsstyrelsen och lagstiftningen med, så att säga. Men ser du att det skulle kunna finnas en poäng med att höja ribban från Skogsstyrelsens sida till att vara på det där bottenplanet som Anja beskriver det som, utifrån kvalitetssäkring av samråden, utifrån att i högre grad införliva principerna om ett effektivt deltagande? Ja, alltså om du menar höja ribban i termer av att öka de kraven som följer av lag, så är det ett politiskt beslut. Om det handlar om att höja ribban i vår ambitionsnivå när det gäller tillsyn, så är det en avvägning som vi liksom alla myndigheter hela tiden måste göra utifrån de medel som vi har tilldelade. Vi kan ta ett näraliggande exempel. Det finns säkert något daghem ganska nära här där man inte får köra fortare än 30. Polisen står inte där alltid. Men ibland har de hastighetskontroller där. Och det är ju en sån här avvägning hur man fördelar sina resurser för tillsyn. Och det är ju något som vi brottas med på samma sätt som alla tillsynsmyndigheter. Okej. Snart ska du få komma in. Erik, vad gäller... det som jag studsade lite på där, jag tror att jag kanske missförstod dig, men du sa att det som verkligen gör skillnad, det är att ni ska vara hållbara på sikt och fungera som ett ansvarstagande företag på sikt, snarare än regler som sätts av FPIC och annat. Eller missförstod jag dig där? Ja, lite grann. Jag menar, det är bra med regler, det är bra med att det ligger till grund. Men återigen, Anja är helt rätt i den beskrivningen. Det finns ju många olika ramverk som säger att vi ska samråda. Men det sägs inte någonting om hur vi ska samråda. Och om vi går in i samråd bara för att kunna syfta att avverka så mycket som möjligt, då kommer vi aldrig till någon bra dialog. Jag tror på dialog, för att dialog är ju någonting som är mellan två parter. Och inte bara en informationsflöde av en till någon annan. Där ska vi vara självkritiska också i branschen och säga att det här finns förbättringspotential. Vi ska utveckla det här och vi ska öka vår förståelse. Jag vill titta framåt där, helt enkelt. Och här tror jag att vi behöver tänka tillbaka på den tidigare panelen. För att det är ju precis som Anja säger, att det är väldigt svårt att ha ett samråd och en dialog mellan två parter som står helt olika i förhållande till makt och resurser, eller hur? Och som jag förstår dig, Anja, om samrådet inleds med att den sameby som ska samråda uppfattar det som att det är i princip redan bestämt och det finns redan krav på avkastning och så vidare, så det finns inte så mycket att samråda om. Då blir det en chimär. Det blir ju liksom inte en verklig dialog. Och då är frågan hur man tänker, om vi kan tänka dramatiskt annorlunda i stil med den process som Nicole beskrev från Kanada, om vad det här är för marker och hur vi ser på våra gemensamma resurser. Och det här, jag förstår att det här är någonting som ligger över era huvuden, men om vi ska tänka visionärt om hur de här samråden verkligen ska kunna bli jämlika, så måste vi befinna oss någon helt annanstans från början. Eller hur? Åsa, du ville komma in. Ja, och jag är glad att du tar det spåret, för det var lite grann ditåt jag ville komma. Det är ju tyvärr så att, och som också sades tidigare, det sa så mycket inom det tidigare passet som var så intressant, men just det också att Norden och Sverige anser sig ju inte vara en kolonialmakt. Nej. Och man anser sig absolut inte ha en kolonialhistoria här hemma. Och där ligger det ett problem. Därför att det är en
en inbyggd orättvisa i de strukturerna som vårt samhälle faktiskt är byggt på. I och med att Sverige och de andra nordiska staterna egentligen inte, om vi absolut inte Sverige, har tittat de här koloniala strukturerna i ögonen och brytit med dem och sagt att okej, det här är någonting som har skett, det här måste vi göra annorlunda. Utan det här faktiskt, tyvärr är det så, att de här koloniala strukturerna, de bara reproduceras eftersom de aldrig tagit tag i. Och ett exempel på det här, nu får du kapa mig om jag blir för långrandig, men faktiskt så är det ju så att vi fick ett beslut i en gruvärende, gruvan i Rönnbäcken, från FNs rasdiskrimineringskommitté för några år sedan. Och där har man ju då tittat på minerallagen. Men jag kommer till att det faktiskt har med skogsvårdslagen att göra. Där man faktiskt säger att i det fallet där man gav ett tillstånd från regeringen till gruvbrytning i Rönnbäcken, så bröt man mot konventionen om avskaffandet av all rasdiskriminering. Inte på det sätt som man tolkade minerallagen, utan att lagen i sig är diskriminerande därför att den erkänner inte renskötande samers egendom på ett sådant sätt, på ett likvärdigt sätt. Här har vi koloniala strukturer inbyggt i svensk lagstiftning. Och jag skulle mena, och det här håller vi faktiskt på att titta på nu på Samerådet, en prövning av att om det här faktiskt inte också gäller för skogsvårdslagen. Och det här ligger definitivt över huvudet på den här panelen. Men det här är någonting som jag kan rikta mig då till församlingen här där det sitter ett antal politiker. Det här är någonting att sätta spotlight på. Därför att i och med att systemet är riggat på ett sådant sätt så det är maktordningar som gör att dialogen inte är likvärdig. Att man inte är erkänt. Att man inte är erkänt då det samiska folket och i det här fallet renskötseln och samebyarna som rättighetsinnehavare som en likvärdig part. Så blir ju det här samplanerandet endast att man för ett samtal tillsammans. Det är inte i grunden ett system där man kan föra in behoven från renskötseln in i den dialogen. Så därför så håller jag verkligen med Anja på att man får skilja på att man kan ha ett bra samtal med att dialogen inte är likvärdig. Och det här är liksom grunden i problematiken som gör att det krävs liksom en mer fundamental skift. Och därför så hamnar vi också i tolkningar av myndighetsuppdrag och också i själva behovet och värdet av skogen och skogsbruket. Det som Erik sa tidigare som jag tyckte var väldigt tydligt i det. När man säger att ja, men ur ett skogsbruksproduktionsperspektiv kan skogsbruket faktiskt må bra. Och från ett samiskt sätt att se från en renskötselperspektiv blir det väldigt märkligt. Men det är där vi är. Om man inte börjar titta på vilka värden som skogen ska ge. Och då hamnar vi i de här liksom, olika tolkningarna som inte för framåt egentligen. Och jag tror att det är viktigt att lyfta det till den där nivån samtidigt, eller det är oerhört viktigt och inte minst för den här församlingen att verkligen tänka i dem, eller för oss alla att tänka i de banorna. Samtidigt som vi måste försöka göra det bästa av det vi har här och nu, eller hur? Och jag skulle vilja, jag vet inte om vi tappar bort den bollen lite grann, för Patrik sa att Erik har nu presenterat en ny modell för samråd som du var lite så här avvaktande positiv till. Kan inte du beskriva den, Erik? Ja, men, eller vill du beskriva den, Patrik? Nej, men jag tänkte bara att jag vill förtydliga. Nej, men jag menar att Erik har varit liksom öppen. Det verkar som att han ändå förstår frågeställningen och sen vad man kan göra åt det må vi låta vara osagt. Men han har ändå visat att han vill ta till sig problematik. Upp till bevis, eller hur? Men vill du säga något mer där? Ja, men
Får jag bara kort berätta? När jag var ansvarig på Energimyndigheten, då hamnade vi i ett läge där alla vattenkraftsproducenterna hade en utredare som kom fram till att alla vattenkraftstationer i Sverige skulle gå genom en ny prövningsprocess. Det hade varit katastrof, det tyckte ju alla. Och det blev kalabalik och så sa vi, men vad är det som egentligen detta handlar om? Ja, det handlar om att vi måste kunna investera i vattenkraften som vi har, samtidigt som vi måste kunna investera i alla miljö, god ekologiskt värde, fisket, sportfiske och så vidare. Och så satt vi oss runt bordet med hela gänget, alla producenter och alla intresseorganisationer. Och vi 1,5 år, och då hade vi en gemensam bra lösning som vi står bakom. Som nu faktiskt är tillämpat. För att alla var vi överens, så som situationen var då, var inte bra. Det är bättre att vi tar initiativet tillsammans, ha en dialog. Och jag minns väl första mötet, där hade vi en fikapaus, då stod vi vid kaffeapparaten och då sa man, ja men vi pratar ju aldrig, vi bara möts i domstolarna. Och jag känner igen de här tonerna. Jag skulle verkligen, och jag hamrar och jag tjatar om det. Lagen kommer inte göra den stora skillnaden. Lagen är en förutsättning, det sätter ramen. Om vi från båda håll vill göra någonting bättre med en gemensam intresse att både främja rennäringen och anpassa skogsbruket, men också bruka skogen, inte sluta bruka skogen. Då har vi mer chans att komma fram till bra lösning än att vi håller på det här sättet. För att det är innehållet i samrådet, innehållet i samplaneringen som är det viktiga. Och jag håller helt med. Det är ingen jämn spelplan. Nej. Vi kommer till bordet med allvar förberedelse, vi får betalt för det, vi har ekonomiska intresse att göra det. Och när jag möter Patrik, han har ett helt annan vardag som gör att han måste sitta där och förbereda sig och sen möta all det här. Så vi måste hitta ett bättre sätt också att kunna ha ett jämnare spelplan där. Och det tittar vi på. Ja, okej. Men säg någonting om det här med avkastningskraven. Går det att göra det du pratar om nu, att verkligen att ta hänsyn till... Säg så här, vi har en diskussion naturligtvis med våra ägare. De måste veta vad konsekvensen är. Och jag ser med god konstruktiv, positiv attityd på den diskussionen. Säg så här, om vi inte lyckas att få en bättre samförstånd, bättre samexistering med rennäringen, då kommer vi inte få ansvaret att bruka skogarna framöver. Så enkelt är det. Så det är för mig tillräckligt incitament att få till en bra dialog och lära oss. För att vi är en långsiktig företag, vi måste se till att vi gör rätt. Och det är den främsta viktiga. För att fortsätter vi utan bra dialog och det blir kärvare, det polariseras, det blir tvärstopp i maskineriet. Både från ett skogsbruksperspektiv men också från ett rennäringsperspektiv. Och ingen har att vinna av det. Och det betyder att vi har ingen avkastning överhuvudtaget i den här norra delen av Sverige. Om man gör det extremt. Alltså hittills, om man ska vara lite krass, hittills har det ju gått ganska bra att fortsätta avverka fastän det har stritt mot samernas och rennäringens intresse. Så det är ju inte så att, alltså det har ju gått alldeles utmärkt att fortsätta avverka fastän det har varit... Nej, men det gör det ju inte. Nej. Det gör det inte. Vi har fastnat i 2 samebyar helt i diskussionerna. Det är inte så vi ska vara. Vi måste börja från början och återvinna tilliten. Så jag håller inte med dig. Sen finns det en mängd olika andra dialoger som funkar ganska bra. Men det också finns förbättringspotential. Men bara det faktum att vi skulle lära oss någonting om hur vi kan bruka skogen på ett sätt som kanske gynnar också rennäringen bättre än vad det gör nu. Det är för oss en långsiktigt syfte för att kunna bedriva vår verksamhet. Finns det utrymme inom Sveaskog att lära sig av den samiska kunskapen om hur, alltså mycket av det som Malin pratade om före paus, om samisk kunskap om hur man vårdar skogen, hur man förhåller sig till skogen, inte bara rent strikt för rennäringen utan mer holistiskt?
Finns det intresse? Ja, jag börjar med mig själv. Ja, därför har jag träffat Patrik tidigare. Jag är imponerad av den kunskapen. Jag har träffat flera andra samebyar för att lyssna och höra. Och jag lär mig otroligt mycket. Jag har gjort min skogsliga bakgrund och utbildningar i Kanada och i Holland. Ja, det finns ju framförallt i Holland inget att komma med i den här debatten. Så jag måste ju verkligen lära mig. Och jag tror att inte bara i Sveaskog, i hela industrin, vi vet att vi måste komma vidare. Och vi vet att vi måste också anpassa oss. Det är så samhället ser ut. Det är så olika kraven. Hela spelplanen för oss i skogsindustrin, eller skogsbranschen skulle man säga, har förändrats med klimatdiskussioner, biologisk mångfalddiskussioner, olika näringar i skogen, diskussioner om skogsbruk, diskussioner om bioenergi, om bioråvaran. You name it. Det är en otroligt spännande spelplan. Men om jag förstår det rätt så är det här då punkter som du tar med dig i diskussion med din ägare, med staten, att som det ser ut nu är det svårt att och det gäller inte bara rennäringen. Det gäller en facett. Nej, men det förstår jag. Men om vi pratar specifikt om det här. Ja. Är det något ni vill skicka med i det samtalet? Anja, Åsa, Patrik? Vad ska Erik ta med sig till sin ägare staten? Ja, men det är framförallt att vi måste kunna åtminstone över tid dra ner på avverkningskraven. Och i samma veva som är viktigt att föra den här dialogen uppåt i systemet, den som bestäms, så måste föras neråt också. För jag upplever att vi utbildar faktiskt de här lokala samrådsrepresentanterna där vi sitter och diskuterar och berättar om renskötseln och vad det får för påverkan. Man kan offra ganska lång tid och så får man frågan, ja men när får vi hugga det här då? Ja, då känner man som att här har ingen betydelse vad man säger, utan här är ändå bara det här kravet, när ska vi ta? Så att både uppåt och neråt. Ja. Och det är ju väldigt fint att högsta chefen har det här intresset, men det måste ju sippra ner i organisationen, och det är inte du som sitter där vid köksborden till syvende och sist och samråder. Det kanske det är ibland, men rätt ofta är det inte du. Åsa? Men jag tänker mycket av det här ligger ju, som har sagts flera gånger, det ligger på politisk nivå. Att där sätts målsättningar, där sätts direktiven för de statliga bolagen. Men också det som sades tidigare om att man ska samråda, men det sägs inte hur. Men det finns ju riktlinjer, det finns ju guidning. Och om man tittar till exempel i urfolksdeklarationen, om man läser in vad till exempel kriterierna för FPK och vad faktiskt renskötseln har för rätt till marken, så blir det då har man ju där vad man ska uppnå. Och om man menar att lagen är grunden, då har vi en standard som är klart och utskriven att följa. Och till exempel så är ju faktiskt också urfolksdeklarationen uttryckt en minimumstandard. Så att om vi menar att det finns ett utrymme att utveckla, så menar jag att det finns bra riktlinjer att ta fram. Man har ju tagit fram från samiskt håll. Det finns ju. Det är inte så att man måste famla i blindo om vad de samiska positionerna eller vad renskötselns positioner är, eller vad urfolksrätten faktiskt är och vad den innehåller. Ja, men du har helt rätt, men det understryker bara min poäng. Är att då är fortfarande upp till den enskilda att tolka det. Eller hur? Det finns ju riktlinjer, men hur nöjd är ni med samråden och samplanering som de är just nu? Även trots alla regler, lagar och ramverk och riktlinjer. Så vi måste gå ett steg längre. Det är allt jag säger. Så bara för att understryka att du har rätt, men vi måste komma längre än det. Precis. Och då finns det klart och tydligt vad man ska uppnå. Så då, i så fall så är det ju liksom att helt enkelt agera på det. Och om man då är liksom om man menar att man går längre, då finns det klart och tydligt vad man behöver göra för att göra det. Här skulle jag också bara vilja lägga in, du pratade lite om gruvbranschen där tidigare. Det kom ju ett mycket kritiskt brev från FNs rasdiskrimineringskommitté här om veckan i förhållande till beslutet om att tillåta en bearbetningskoncession av en järnmalmsgruva i Gallok.
Och det är ett mycket intressant brev som jag rekommenderar alla att läsa. Det handlar just om det beslutet och det handlar om gruvnäring, men det är relevant bortom det. Och där avslutar kommittén med att uppmana Sveriges regering att söka stöd och råd av FNs expertmekanism för urfolksfrågor, EMRIP. Och det är väldigt intressant tycker jag, för att här ser FN att här finns det en brist. Det är lite sådär, har du problem, sök hjälp. Det är det FN säger. Och samma expertmekanism har en alldeles utmärkt bra och tydlig skrift om vad FPIC är i mycket detaljerade ordalag. Och vad det innebär. Det är som en guide. Så det här är ingenting som man behöver sitta och uppfinna själv. Och det blir inte rättsosäkert. Precis som Åsa säger så finns det standards. Det gäller bara att vilja tillämpa dem. Nu ska vi avsluta och avrunda. Jag tror vi skulle kunna hålla på länge, men jag tänker mig att församlingen är trött. Jag vill ge er 1 minut var. Och det jag vill be er prata om, det är om vi lämnar de här höga nivåerna om att vi måste dekolonisera våra medvetande av vårt land och prata om vad ska ni från er position göra för att fortsätta arbeta för i vissa fall och för att förbättra urfolksperspektiven i era respektive arbeten. Jag vänder mig framförallt till Erik och Herman såklart, men jag vill ge er andra en möjlighet till reflektion också. Börja med dig, Åsa. Ja, Samerådet, vi jobbar ju mycket på internationell nivå och det vi jobbar för är ju att ta hem den internationella urfolksstandarden till Sverige. Och där finns, det hör vi ju, det finns hur mycket som helst att göra. En sak som inte finns, som borde finnas, är ju, som faktiskt också så finns som ett åtagande, är ju att man ska ha en handlingsplan för hur man ska implementera urfolksdeklarationen. Det borde stater ha, det finns inte i Sverige. Det skulle kunna göra saker och ting mera konkret, vad vi faktiskt menar med urfolksrätt när man kommer till Sverige. Och nu har vi ju också sett via domslut att även fast man inte kanske ratificerar allting eller menar att det inte finns i svensk lagstiftning, så är det ju det är åtaganden som Sverige ska leva upp till. Och så fortsätter vi från Samerådet att testa case och testa saker internationellt för att pröva hela tiden det som görs nationellt mot internationell standard för att spegla hur lever vi upp till. Och vi ser ju tyvärr att vi får beslut på beslut från FN-organ med kritik. Ja. Och ett arbete som vi nu har på gång är att titta på om det också går att testa skogsvårdslagen internationellt för att mot till exempel FNs rasdiskrimineringskommitté. För att titta på, håller den måttet. Utmärkt. Tack. Anja, vad tar du med dig? Alltså jag är lite imponerad av din bakgrund. Du ska se det som en stor resurs att du inte har det traditionella skogsbruket. Så jag har tilltro. Tyvärr så tar jag inte med mig så himla mycket faktiskt. Men jag kommer fortsatt enträget arbeta med den här frågan. Samebyn och FSC har en enorm kapacitet att förändra skogsbruket som skogsbolagen inte är medveten om. Så ta dem. Erik? Min tur. Som sagt, jag kommer fortsätta lära mig otroligt mycket om de här frågorna. Och jag kommer att lova att vi kommer att lyssna först. Bara det tror jag är en viktig steg för oss. Vi kommer öka kompetensen internt. Jag har sagt internt många gånger, jag har styrelser med mig i de här diskussionerna. Rennäringen och samexistens med rennäringen är en ödesfråga, är en framtidsfråga för oss. Därmed är det direkt upp på högsta nivå på prioriteringsagendan. Och det är redan där nu. Det har jag gjort. Nu ska vi verkställa det och ska vi komma vidare i den frågan också. Men jag behöver er hjälp i det. Ja. Nu har vi inte pratat om det här, men gröna omställningen är ju otroligt viktig. Vi pratar om det för Kanada, vi pratar om det för Sverige. Vi kan spela en fantastisk roll i den. Och då skulle jag säga,
låt oss sätta oss runt bordet. Då sätter vi oss och då vill jag gärna höra vad är absolut inte acceptabelt. Vad kan ni leva med? Och vilka frågor är absolut avgörande? Vilka frågor ska vi driva själva? Jag gör det utifrån Sveaskogs perspektiv. När man kommer in i den här typen av diskussionerna, gör det gärna med oss också. De tre, då får vi se vad vi kan hitta varandra. Åsa, en snabb replik där. Du såg mina ögon. Just när det kommer till biologisk mångfald och när vi pratar om just det som Erik säger, så skulle jag säga, sätt er ner och prata om vad ni kan lära er av renskötselns sätt att bruka markerna. Sno på det och titta på. Du sa, vad kan ni leva med? Vad behöver ni? Ja, lyssna är en sak, men lyssna är ju, då måste man inte lyssna på vad renskötseln kan leva med, utan lyssna efter vad skogsbruket kan lära sig. För det är faktiskt så att när vi tittar på biodiversitet, som du också nämnde inledningsvis, som en stor del av klimatkrisen, så har det visat sig att på urfolkstraditionella marker så minskar biodiversiteten mycket långsammare än i övriga delar av världen. Det visar på att urfolkstraditionella näringar har mycket att lära det resterande samhället om hur man ska hållbart bruka marken. Det här kan Sverige, det här kan skogsbruket lära sig av. Så gå in i ett lärandemodus. Lyssna med det snarare än vad liksom renskötseln kan leva med i förhållande till skogsbruket. Tack. Det är precis det jag sa, Åsa. Eller hur? Jag hörde inte heller måste det. Du lyssna. Nej, men jag säger lyssna och vi ska lära oss, absolut. Sen pratar jag om grön omställning och där jag kommer gå in i den här typen av diskussionerna utifrån vad kan vi leva med etc. Det är en annan diskussion, två olika saker. Men jag förstår precis. Men det är en väldigt, väldigt viktig poäng som Åsa gör, eftersom det också handlar om att inte, och det går också lite tillbaka till det Malin pratade om tidigare, att börja någon annanstans ifrån än, här har vi det svenska sättet att göra saker och hur mycket måste vi anpassa oss så att det ska fungera för samerna. Eller hur? Och istället vända på steken och säga, här har vi ett annat sätt att leva. Vad kan vi som majoritetssamhälle lära av det? Vilket ju helt uppenbart är det vi behöver göra för att klara den här klimatkrisen. Nu tänker jag lämna ordet till dig, Herman, först. Och så tar vi dig sist, Patrik. Nu har du replikchans, det är alltid bra. Ja, jag tar med mig. Dels så Skogsstyrelsen, vi kommer att arbeta med den här konsultationsordningen som då i vårt perspektiv är ny i tillämpning. Du använde ordet, vad var det du sa? Kodifiering, sa du det? Ja. Så det är nytt för oss. Sen så kommer jag att prata med Malin, hoppas jag, efter mötet, för jag vill förstå verkligen det som jag inte förstår. Så jag vet vad jag kan berätta för juristerna som kan det här bättre. Vem vet, ni kanske ska kopplas ihop. Det vet man aldrig. Men sen vill jag flagga också för i skogspolitiken har det varit en ganska spännande och dramatisk period. Det har lagts en skogsproposition som har behandlats utav miljö- och jordbruksutskottet och deras betänkande togs då utav riksdagen. Och vi har inte fått så många regeringsuppdrag ännu eller ändringar i vårt regleringsbrev, men det är ändå tydligt uttalat i det här betänkandet att det är uppdrag på gång. Och ett av de uppdragen, det handlar om hur staten kan gå före i hållbart skogsbruk, inte minst i renskötselområdet. Och där kommer vi att få ett uppdrag, Skogsstyrelsen, som jag har förstått det, men det har inte hänt än, jag vill understryka det. Men Skogsstyrelsen, Naturvårdsverket, Sametinget och naturligtvis Sveaskog kommer att vara med på ett hörn också. Som faktiskt i mångt och mycket ur politikernas perspektiv, som det ser ut så här långt, adresserar rätt mycket av de frågorna som vi har pratat om här. Så det ser jag fram emot också. Tack för det. Läs miljö- och jordbruksutskottets betänkande kring skogspropositionen. Okej, så får vi se hur vi kan få in lite urfolksformuleringar där, om de inte är med redan. Eller är de? Ja, jag kommer inte ihåg hur det ser ut i betänkandet, och för våran del så gäller det vad det står i uppdraget, som ni vet. Självklart. Som inte har kommit ännu. Tack. Patrik, sista ordet. Ja, men jag ser framför mig att jag kommer ju naturligtvis fortsätta att vara på samråd och
jag litar på Erik, så att jag tror att vi kommer att kunna samråda och med en helt annan grund där FPIC är liksom någon slags grund till hur vi ska hantera samråd. Och där tror jag att faktiskt att skogsbruket kommer att gynnas av det, för vi har rätt mycket kunskap att dela med oss av. Vad kommer vi att göra? Det försöker vi göra än idag, och jag tror att ni behöver inte vara så rädd för det, utan jag tror ni ska se det som en tillgång. Och Erik sa nog vad som absolut inte är möjligt, så i framtiden så ser jag inte som möjligt att låta staten genom sitt bolag Sveaskog arrendera ut mark till industrisatsningar för att gynna kinesiska politiker, utan jag tror vi ska tänka lite snävare i vissa frågor faktiskt. Och att ingen utarrendering av det slaget sker utan samråd och samtycke, eller hur? Naturligtvis. Hörrni, tusen tack. Det här blev fantastiskt spretigt och jag har lärt mig väldigt mycket. Jag har 1000 frågor och jag hoppas från mitt perspektiv, om jag nu representerar Amnesty, att vi kan fortsätta dialogen på alla håll och kanter. Tack så hemskt mycket för att ni gav av er tid och ert engagemang, och vi fortsätter helt enkelt. Tusen tack. Nu är det så här att filmningen avslutas. Tack till alla er som har hängt med online. Det här gänget finns kvar för lite mingel för den som känner för att prata lite mer. Så passa på, och tack till alla er som har varit här.